I Plus ikväll också om vad det kostar att dö. Vi är alla lika inför döden brukar det ju heta. Men nog varierar priset en hel del på vad det kostar att lämna jordelivet. Och efter Plus kommer F som just ikväll står för fasor, farligheter och fantomer. Det handlar om rädslor hos barn och ungdomar. Nu ser Grannkanalen tillbaka på en kvinna ur historien, nämligen Victoria, Gustav den femtes gemål. Vi däremot, vi blickar framåt. Bland andra nyheter på teknikens respektive forskningens områden kan Nova presentera kameran som ser hur vi tänker. Ja, hej. Idag sänder Nova från Uppsala och handlar bland annat om ny kunskap som ska kunna komma och rädda människor och djur vid jordens poler. För våra miljögifter sprids vidare till polerna och skadar urbefolkning, flora och fauna. Och här i Uppsala pågår just nu ny forskning som ska kunna komma och rädda polerna, och målet är att hitta bekämpningsmedel som inte sprids. Och i Nova dessutom det här. Varje år så drabbas hundratals svenskar av rån. Det handlar mest om bankpersonal och postpersonal. Och för de som drabbas är det här förstås en väldig chock. Man brukar likna det vid en krigschock. Och nu börjar forskarna kunna se med hjälp av PET-kameror vad som sker inne i hjärnan när den här chocken inträffar. Lotta var med om ett rån och nu ska vi få se hur hennes hjärna reagerade när hon fick se den här filmen. Jag var rädd under hela tiden. Jag kan inte säga att det var direkt vapnet som gjorde att jag varit mer eller mindre rädd. Utan det var att de stormade in och det var ett rån. Här återupplever Lotta Alsén rånet samtidigt som hennes hjärnaktivitet registreras av en PET-kamera. Forskarna följer hjärnverksamheten på skärmar. På den lilla skärmen framför Lotta spelas bankkamerans dramatiska bilder upp igen. PET står för positron emissionstomografi och den här kameran finns vid PET-centrum i Uppsala. Vi kan säga att jag ser hur Lotta tänker. Jag tror att man kan säga att vi ser hur Lotta känner också. Jag tror kanske att känslan här styr vårt handlande mycket mer än vad tankarna gör. Det är det som är så spännande med den här tekniken, att vi kan visualisera både känslor och tankar. Till skillnad från röntgenkameror eller magnetkameror som arbetar med röntgenstrålning eller magnetiska fält, så är det här istället helt och hållet en mottagare. Och i den här tunneln så ligger det ringformigt 4000 små mottagare eller detektorer. Vad de här mottagarna upptäcker är kortlivade radioaktiva spårsubstanser som skräddarsys. De kan målstyras till de organ som läkarna vill studera. Preparaten som patienten får inandas eller får insprutat har hög radioaktivitet, men mängden är mycket liten, motsvarande ett par fjällveckor i mars. Men strålskyddet är omfattande med metertjocka väggar i stål och betong. Ingen får vistas i cyklotronrummet när preparaten framställs och övervakningen sköts av tv-kameror. Vi kan använda det här för att diagnostisera sjukdomar. Till exempel en hjärntumör lyser som en sol om man använder den här tekniken. Och man kan avgränsa en tumör inför en operation på ett mycket bättre sätt än med konventionell röntgen. Vi kan också använda en mycket stor mängd substanser och mäta deras ämnesomsättning i kroppen. Och detta ger ju helt nya möjligheter
att titta på normala kroppsliga funktioner. Och här, helt ensam i undersökningsrummet, genomlever Lotta rånet igen medan kameran registrerar hennes känslor. Det var två beväpnade män, vad jag kommer ihåg, som kom in då. Och höjde rösterna, bara att vi skulle vara tysta och lägga oss ner så att de som var bakom diskarna la sig ner. Och vi som satt lite grann på några meter därifrån, vi satt kvar som vi gjorde då då. När Lotta tittar på rånfilmen, då hände följande. Hon ökade sin aktivitet här i bakre delarna av hjärnan som innehåller synbarken. Kan vi också se på den här bilden. Här tittar vi på hjärnan underifrån. Och man ser en kraftig ökning markerat att ha rött här, som betyder att syncentrum aktiveras kraftigt i det sammanhanget. Om vi tittar på hjärnan från sidan så ser vi samma ökning i syncentrum här. Vi kan också se en ökning i främre lägre delen av hjärnan som förbinder den gamla känslohjärnan som finns här i mitten med modernare strukturer som finns här. Det intressanta är att det inte bara är ökningar utan det blir också minskningar. Och de kraftigaste minskningarna sker här i talcentrum. Så när Lotta tittar på rånfilmen så återuppväcks den här känslan av att bli stum av skräck och tar sitt uttryck att aktiviteten i talcentrum minskar kraftigt. Kan du se om jag hittar på att jag har en fobi eller om jag är en äkta fobiker? Ja, det är jag ganska säker på att jag kan göra, för jag har testat många människor som har fobier, det vill säga att man har är rädd mot bättre vetande så att säga, och alla reagerar likadant med ett väldigt bestämt mönster när man utsätts för det man är rädd för, som ingen annan visar som inte är rädd. Så det gör att jag tror mig kunna känna igen en fobiker på hjärnans sätt att fungera. Om en domstol undrar om en gärningsman är psykotisk, alltså en psykopat, kan du hjälpa dem med den bedömningen? Kanske, man har ju försökt göra de studierna bland annat här i Sverige på personer som har varit inblandade i massmord. Och en tanke där, det är då att pannloberna fungerar på ett sämre sätt hos psykopater än hos oss andra, det vill säga att rullgardinen lätt går ner där och att man inte kontrollerar sina handlingar och sina känslor. Och det finns det en del stöd för. Tala om känslan av hot. Och i år är det 100 år sedan André-expeditionen lyfte för att utforska Nordpolen med luftballong. Och man kan bara föreställa sig hur hotade de kände sig de tre sista månaderna av sitt liv när de kämpade mot en viss död i Arktis. Och det som hade börjat så bra. Avfärderna från Göteborg var ståtliga. Överingenjören vid Patentverket S.A. André hade bestämt sig. Nu skulle Nordpolen erövras av svenskar, till vilket pris som helst. Nordpolen var en av jordens bokstavligen vita fläckar som återstod att upptäcka. Nu, i juli 1897, var expeditionen för andra året på plats på Spetsbergen. I år skulle väl vindarna vara gynnsamma. Ballongenörnen ryckte otåligt i förtöjningslinorna i ballonghuset. Loss överallt! Örnen lyfter norrut. Släplinorna krånglar, några linor tappas. Linorna som skulle ha gjort örnen styrbar. Efter tre dygn är örnen så tyngd av is att ballongen kraschlandar. Luftfärden blev inte ens 50 mil, bara en sjundedel av den nödvändiga sträckan. Sedan följde ett mödosamt slit, 3 månader i packisen för att försöka rädda livet. Det dröjde 33 år innan Andrémännens sista läger hittades och de tre till slut kunde begravas hemma. Färdplanen var så här. Först Nordpolen, sen Kanada eller Sibirien. Men här landade man och här dog de tre. Luftfärden hade börjat så bra. Meddelande sändes från ballongen med brevduvor, duvpost hårt hoprullade. Ett nådde mottagaren Aftonbladet. Allt väl ombord, André. Den meterstora bojen som i triumf skulle markera Nordpolen låg beredd.
Bojens graverade bronskrage skulle bli det historiska beviset på att Nordpolen var erövrad. En av expeditionsmedlemmarnas mössa. Det kan tyckas att inte mycket att ha när det är vinter och kallt. Men frågan är väl hur mycket de visste själva egentligen. Tanken var att man skulle passera Nordpolen. Och sen naturligtvis transportera sig tillbaka på något sätt från Sibirien eller Kanada. Nu var det ju för sig inte så kallt. Man gick upp på isen, det var 0 grader, 0 plus, 0 minus ibland. Blött förstås. Det är ju först när man kommer närma sig Vitön och slutet på september och oktober. Då har man angett att det är 10 grader kallt, det blåser och snöar. Och då förslår inte den här luvan speciellt mycket. Oljedräkten. Mot regn och väta, impregnerade. Det var alltså byxor, rock och sydväst som jag hade. Och stelnat. Ungefär som ett fruset ögonblick. Jag var medveten, mycket medveten om skönhet och mode. Nästukar. NS har vi här. Nu ser du upp och ner. Med Nils Strindbergs nästukar. Roligaste som jag fängslas mycket av. Dessa pins. Fotografier. För överingenjören André. Nu är han i ropet minsann, en kändis. Inte bara i Stockholm eller Sverige utan utomlands också. En annan sak, ett spel. Var är André? 25 öre. Eftertryck förbjudes. Här är en av de många produkter som togs fram kring André och hans expedition. Och man förstår lätt marknadsvärdet runt den här expeditionen. Man tittar på alla prylar som producerades och lanserades i expeditionens namn, i Andrés namn framför allt. För oss idag är det obegripligt varför de tre under isvandringen släpade på så mycket till synes onödigt som en vacker röd sidenhalsduk. Varje släde vägde över 200 kilo. Vackra älghudshandskar att användas vid den triumfatoriska framkomsten. Bröstkarameller i glasflaska. Porträtt hade tagits i tidens anda. En fjärde man, Swedenborg, var beredd som reserv. André var 43 år, Nils Strindberg 25 år och Knut Fränkel 27 år. André hade förberett sig genom 9 luftfärder med ballongen Svea. Nu bevaras ballongen Sveas sorgliga rester vid André-museet i Andrés födelsestad Gränna. Här på mina fingrar vilar en pappersmodell av ett tält som är tillverkat av överingenjören André. Det skulle då i själva verket vara ungefär 2,5 meter lång, vi tänker därifrån, till höga punkten där. Höjden är ungefär 1,5 meter enligt den här måten. Expeditionens kök fungerade när det hittades efter 33 djupfrysta år. Det var bara att byta fotogen, pumpa och tända. Svensk kvalitet. Tack vare dagböcker och fotografier som genom en fototeknisk bragd kunde framkallas efter 33 år så vet vi idag mycket om expeditionens öde. Men vad de tre till slut dog av tvistas det om. Och så lär det nog förbli. Gafflarna bröts. Först var det lustigt, sen mindre lustigt när det sega isbjörnsköttet knäckte gafflarna av det nya märkvärdiga materialet aluminium. Kameran var avancerad. Vid den här tiden fotograferades på glasplåtar. Men André-expeditionen hade en specialtillverkad kamera för rullfilm, en då avancerad tekniknyhet. Och bilder blev det. Trots att filmens rekommenderade framkallningsdatum överskreds med över 30 år.
Dagböcker och en planktonhov visar att de tre, i praktiken dödsdömda männen, hela tiden under isvandringen samlade vetenskapligt material och gjorde vetenskapliga iakttagelser. En skiss av en fågelunge och isbjörns delar. Flaskan med namnteckningar minner om glada stunder före avfärden. Troligen är det samma flaska som på bilden. Nils Ekholm skulle ha varit med i ballongen första året, men hade modet att avstå när tvivlet växt sig starkt. Fångstfartyget Brattvåg fann expeditionens sista läger på Vitön 1930. Ett minnesmärke har rest ovanför den klippkant där dödslägret återfanns. Fynden placerades på fartygsdäcket. Täcket över huvudet hindrade tjuvlyssning när redaktören skrek hem nyheten från Tromsö dit Brattvåg först anlände. Begravningen i gemensam grav på Norra kyrkogården i Stockholm blev ståtlig. De tre kremerades, men något finns ändå kvar. När Grännamuseet för 10-talet år sedan granskade en tumvante hittades 3 naglar, men vems vet man inte. Nils Strindberg bar sin fästmös Anna Charliers porträtt och hårlock i en verlock. När Anna dog, efter ett långt liv som gift i England, uppfylldes hennes sista önskan. Hennes hjärta togs ur kroppen, kremerades och finns nu hos Nils i graven. Ja, André-expeditionen och än är historien inte slut med det. Idag är det betydligt säkrare att åka till Nordpolen. Och här står jag med Henrik Kjulin på Sveriges lantbruksuniversitet, SLU utanför Uppsala. Och Henrik är en av de forskare som var med på Nordpolsexpeditionen i somras och tittade på hur miljögifter reser runt jorden och framförallt i polerna. Och en av de saker som forskarna hittat är att miljögifterna samlas hos urbefolkningen där uppe. Och doserna är högre, till exempel i eskimoernas bröstmjölk med miljögifter, än vad vi har här hemma. Hur kan man tolka det här resultatet? Ja, det som har förvånat oss framförallt är att miljögifter som PCB och DDT transporteras oerhört effektivt med luften och till platser där de aldrig har använts. Och faktiskt kan i viss mån anrikas på kallare platser på jorden. Och när man sen befinner sig i toppen på näringskedjan, som till exempel eskimoerna gör, så får man i sig väldigt mycket när det ackumuleras i näringskedjan. Och det här har också upplevts som väldigt orättvist av eskimoerna, att vi använder gifterna men de får så att säga ta hand om dem sen efteråt. Oh ja, det är ett stort problem för dem. Ni vet ganska mycket om effekterna av DDT och PCB idag. Vad är det som är allvarligast? Ja, DDT har ju till exempel slagit ut rovfågelspopulationer på olika ställen i världen. Örnar och fiskhusar har tagit skada genom att äggskalen har förtunnats. PCB har ju påverkat reproduktionen hos sälar och uttrar till exempel, så att vi har problem med dem här hos oss i Östersjön till exempel. Mm, mm. Och vad är det mest förvånande som ni hittar nu uppe i polarområdena? Vad är det ni hittar när det gäller transporter? Ja, PCB har ju förbjudits på de flesta ställen och används inte aktivt längre, men det kommer att fortsätta transporteras upp till polerna under rätt lång tid. Vi ser andra som rör sig lite snabbare, som har tagits i bruk nu och som faktiskt ligger i högre halt under isen än i vattnet utanför. Mm. För i vattnet utanför har det redan gett sig av upp i luften igen. Mm. Hur ser du på framtiden? Hur pass realistiskt är det att man hittar ersättningsmedel? Om du vore hälsominister någonstans i Asien, skulle du använda DDT till exempel? Ja, ända fram tills det finns något bättre sätt att bekämpa malaria tror jag att DDT är ett bra sätt för dem att försöka åtminstone delvis få bukt med malaria. För att de akuta effekterna på människorna i området är större från malaria än från DDT. Mm. Så det är en balansgång menar du mellan miljöhänsyn och hälsohänsyn så att säga? Definitivt. Mm. Och så länge malaria är ett så stort världsvitt problem som det är, så tror jag vi får stå ut med att det används DDT till exempel. Mm. Men forskarna är ändå igång och jagar alternativ nu. Och hur skulle de kunna fungera så att säga? Bekämpningsmedel som bryts ner istället?
Ja, de till exempel innehåller estrar, så bryts de ju mycket snabbare än de här som är klorerade. Det är ju kanske allt de här klorerade substanserna som är ett problem. Det som oroar oss lite är att det har kommit in en bromerade substans istället, som flamskyddsmedel och sånt där, som vi inte vet hur de kommer att bete sig i framtiden. Mm. En förutsättning för att kunna jobba på Nordpolen är isbrytare, och vi svenskar har ju vår Oden. Men för att hålla uppe nordostpassagen mellan Europa och Asien så krävs det rejäla grejer. Och den ryska atomisbrytaren Yamal är på 75 000 hästkrafter och klyver isen som om den vore av smör. Arktis. Det är här de hör hemma. Världens kraftfullaste isbrytare. Den ryska atomisbrytaren Yamal vräker sig fram i 12 knop genom 3 meter tjock is på väg mot Nordpolen med turister. Som många andra ryska isbrytare har hon sin hemmahamn i Murmansk. En jättehamn och ett jätteskrotupplag. Hamnen fungerar som in- och utskeppningshamn för hela Kolahalvön och Sibirien. Här rustas och avrustas den ryska militära och civila ishavsflottan. Atomisbrytarnas främsta uppgift är att hålla trafiken i nordostpassagen igång året om. Och det är ingen vanlig skridskobana som ska brytas upp. För den här uppgiften krävs kraft. Kraft och åter kraft. Our icebreaker Yamal are the most powerful icebreakers in the world. We have capacity 75,000 horsepower. Bakom tunga luckor av stål finns fartygets 2 reaktorer. Vi får öppna den ena. Reaktorerna är inneslutna i ett hölje av stål, betong och vatten. Från det centrala kontrollrummet styrs effektuttaget ur reaktorerna 24 timmar om dygnet. Vid full effekt förbrukar Yamal cirka 200 gram anrikat uran per dygn. De 2 reaktorerna som väger 160 ton vardera kan stoppas på 0,6 sekunder om något oförutsett skulle inträffa. Oberoende mätningar har till mångas förvåning visat att det inte finns några tecken på förhöjd strålning vid reaktorerna. Little dose is very useful for people. But we have this little because the nuclear radiation phone inside our ship is less than outside. Ångan från reaktorerna leds till 2 turbiner för elproduktion, som i vilket kärnkraftverk som helst. Sammanlagt produceras maximalt 65,3 megawatt. Och det skulle gott och väl räcka till att värma upp 8000 villor en kall vinterdag. Att fartyget är stort inser vi under transportsträckorna. Känslan av att vandra inuti en jättemaskin är påtaglig. Till synes oändliga trånga korridorer för oss till elmotorerna som driver Yamal framåt genom isen. Fartyget är 150 meter långt och djupgåendet är drygt 11 meter. Centralt i skrovet ligger kärnreaktorerna och framför dem är turbiner och generatorer placerade. I den aktra delen av skrovet sträcker sig de 20 meter långa propelleraxlarna mellan elmotorerna och de 50 ton tunga propellrarna. Under 2 sommarmånader tjatras fartyget ut till företag som säljer turistresor från Murmansk till Nordpolen.
Resorna är för det mesta fullbokade av turister som har tröttnat på de vanliga resmålen. Bonjour, monsieur. Det kostar mellan 150 och 220 000 kronor per person. Men då är allt inkluderat. Man får till och med segla med en kapten som heter Smirnov. Och du, Henrik, är lite kritisk till hur ryssarna beter sig vid Nordpolen. Ja, det var närmast det att vi hade gärna velat ha lite mer prover när vi passerade den ekonomiska zonen. Och det fick vi inte göra, den ryska ekonomiska zonen. De är hemlighetsfulla? Ja, det var kanske mer en fråga om att expeditionen var inte planerad på ett sånt sätt att det gick att göra det. Mm. Så. Här har du dukat upp de experiment som ni egentligen gör på båten. Ja, det här är alltså ett exempel på hur vi extraherar miljögifter ur vattnet. Så att vi kan ta rätt stora mängder vatten som vi sen suger igenom sådana här små patroner med ett plastmaterial i här. Där alla miljögifterna fastnar. Mm. Det här är för att ni ska slippa släppa hem hundratals liter vatten. Ja, eftersom varje prov kunde vara uppåt en 150 liter så blir det väldigt mycket att släppa hem om man skulle ta med sig vattnet. Mm. Och nu åker du nästa vinter till Sydpolen. Vad tror du att du kommer hitta där? Ja, vi förväntar oss att hitta samma saker som på Nordpolen. Vad vi är intresserade av är att jämföra transportmekanismerna till Nordpolen med de transportmekanismer för miljögifter som finns på södra halvklotet. Och om våra modeller stämmer. Det finns väldigt lite gjort i Antarktis. Så att det är väldigt viktigt att kunna konfirmera, att bekräfta de modeller vi har för transporten till Nordpolen. Även på södra halvklotet. Mm. Tack Henrik Kjellin. Ja, i nästa Vetenskapens värld så tas vi med till antikens Grekland. Till sagorna om Troja, Mykene och Atlantis. Och vad var sant? Och vad var just bara myter? Grekiska soldater attackerar Troja. Så berättade Homerus om det trojanska kriget för några tusen år sedan. Grekerna vinner med list med hjälp av den trojanska hästen. För drygt 100 år sedan grävdes platsen ut under ledning av en tysk affärsman och amatörarkeolog som letat sig dit med hjälp av Homerus berättelser. Han hittar en av arkeologihistoriens märkligaste skatter. På Kreta gjordes strax därpå ett annat fantastiskt fynd. Det enorma palatset i Knossos återfanns. En av antikens märkligaste byggnader med sina 1400 rum och underbara salar. För drygt 3000 år sedan drabbades östra Medelhavet av en enorm naturkatastrof. Askan spreds över världen. Och först i vår tid grävde man fram det som försvann på ön Santorini under vulkanens aska. Målningar som berättar om myter från forntiden. Ja, nu tar vi och lämnar Uppsala och nästa gång vi ses så sänder vi direkt från Vetenskapsmässan i Göteborg. Den första vetenskapsmässan någonsin i Sverige där forskare direkt får möta allmänheten. Och senare på kvällen har vi ett extra insatt Nova om en stor och ödesmättad fråga om när människan leker Gud. Det är förstås det klonade fåret Dolly som ställer allting på sin spets. Nu är anden utsläppt ur flaskan, säger forskarna, och vi kan inte stoppa tillbaks den. Och fram till dess, skriv och ring till oss och här är våra adresser.
Torgny Anderberg, som gjorde filmerna om Villervalli i Söderhavet, återvänder till den polynesiska ön Raroia. 35 år har gått sen sist. Votre avenir! Il peut être magnifique! Löften om välbetalda jobb på de franska atombombsprojekten lockade folk att lämna sina hem. Hos den yngre generationen idag pågår en kamp för att frigöra sig från den franska kolonialmakten. Raroia, den lyckliga ön. Torsdag klockan 20 i tvåan. Om prisskillnader mellan olika typer av begravningar i plus om en halvtimme efter de regionala veckomagasinen. Okonventionellt tror jag när man letar lägenhet. Man får verkligen försöka ta alla chanser man får tag i. Alla gör samma bild. Att man håller ett innerstadskontrakt. Det håller man i det allra längsta. Ja, nu är det djungens lag som råder. Nu är det kontakter och nu är det byten och nu är det olika typer av manipulationer. Det är inte alla som tycker det är så lätt att få tag på en lägenhet i innerstan. Framförallt inte med gammal skärm. Och det har blivit praktiskt taget lika svårt ute i närförort. I det här programmet så ska vi ge några praktiska tips om vad man kan göra för att förbättra sina chanser. Och vi ställer också frågan om det verkligen är rimligt att folk ska behöva bo i andrahandskontrakt efter andrahandskontrakt. År ut och år in, buga och bocka för vad då? Rätten att bo trångt och betala dyrt. Det påverkar omedvetet allting man gör, skola, jobb, samboliv, kompisar, allting så här. Man känner att man kan, ska jag lämna ut min telefon, men jag ska bara bo här 3 veckor till. Ja, jag har faktiskt inte skickat så mycket flyttkort. Det var en rolig grej när man det första gången man flyttade, men sen så blev det bara ett onödigt ont. Hos ett gift par och jag har bott hos en gammal klasskompis. Jag har bott hos en kompis när jag är från Skåne. Jag har bott hos Åses kusin på hennes bror. Skötsamt, rökfritt par med fast inkomst söker etta eller tvåa innanför tullarna. Problemet är att de inte är ensamma. De närmsta 5 åren kommer Stockholms befolkning att öka med drygt 30 000 människor. Och alla vill ha någonstans att bo. En ljus sekelskiftslägenhet, attraktivt område, gammal stil, högt i tak. Snyggt kök, 1,3 miljoner. Den som har råd kan ju alltid köpa en bostadsrätt. Men för den som inte har råd eller inte vill ta lån, för den är det hyresmarknaden som gäller. En marknad som gör ett förstahandskontrakt till en gudagåva och ett andrahandskontrakt på ett halvår till en stor ynnest, endast förunnad den tursamme. Man får vara väldigt okonventionell tror jag när man letar lägenhet. Man får verkligen försöka ta alla chanser man får tag i. Då innan sista veckorna så har jag verkligen varit på krogen. Frågat bartenders och folk som har bara stått precis bredvid. Om de har haft någonting att hyra ut. Varje gata man går på i stan, man blir lite besatt. Så går man runt och tittar upp, här kanske man kan bo. Man börjar leta efter lappar i trappuppgångarna. Kanske finns lediga lägenheter. Man frågar alla sina kompisar, var bor du? Hur länge har du bott här? Man blir en liten plåga.
Det har nog aldrig varit så svårt att hitta en hyreslägenhet i Stockholm som nu. Men vägarna finns, även om de må vara törnebeströdda. Utan bostad, ganska länge. Och jag vet hur det är. Om en dag fick jag för mig att jag skulle gå till bostadsförmedlingen. Den som fyllt 18 år och är skriven i Stockholm kan ställa sig i den kommunala bostadskön, Bostad Stockholm. En bostadskö som på många sätt förlorat sina tänder då lagreglerna som tvingade fastighetsägarna att lämna ifrån sig lägenheter försvunnit. I början på 90-talet så fanns det lagregler som tvingade fastighetsägarna att lämna lägenheter till Bostad Stockholm. Ja, men det går inte bara att diskutera lagregler, utan det gäller också rörligheten på bostadsmarknaden är mycket mindre nu än den var för några år sedan. Folk släpper inte ifrån sig lägenheter. Nej, de stannar. Och det har vi gjort kontroller av, både på bland privata fastighetsägare som vi har goda relationer med och våra kommunala bolag. Och alla ger samma bild, att man håller ett innerstadskontrakt. Det håller man i det allra längsta. Utan fristad eller en bostad för oss som inte har någonstans att bo. Finns det några lägenheter i stan? I stan? Stockholm? Ja, då får du tänka dig Husby Akalla om du nu... Nej. Innerstad? Det är en mycket besvärlig situation idag. Ja, så mycket har inte förändrats genom åren. Visst förmedlas färre lägenheter nu. Under guldåren förmedlades 11,500 lägenheter i Stockholm som mest. Knappt hälften så många, 5226, fick lägenhet genom Bostad Stockholm under 96. Men ryktet om bostadsförmedlingens död är nog överdrivet. Om man kan dra ner en aning på kraven, vill säga. Det krävs i allmänhet och mellan 8-10 år för att få en liten lägenhet i innerstan. I den dyrare lägenhet så kan det gå med kortare kötid. Då kan det gå redan efter ett par års kötid. Den får ju inte kosta för mycket och den ska ju ligga i innerstan, helst inte på nederbotten och inte för nära stora vägar. Det ska vara ljus, fin utsikt. Ja, när de kommer så är det kött. Sen så det är också, det handlar också om lite grann. Att man är kräsen ibland, det är väl också en ganska hemsk grej just nu att vara kanske kräsen i de här sammanhangen när det finns, eller att det finns lägenheter kanske, men då måste man söka sig ett antal mil eller kilometer utanför innerstan. Jag tror att många som kanske kommer från, inte kommer från Stockholm, flyttar till Stockholm just för att flytta till vad staden kan erbjuda, innerstaden. Och sen tror jag också att man känner inte till fina områden som finns utanför, man har inte riktigt koll, man känner till de kända namnen. För det är i innerstan och närförort, det är där bostadsbristen finns. En bit utanför tullarna går det att få ett förstahandskontrakt med en gång. Här visar Svenska Bostäder lediga lägenheter. Ett stabilt boende går att få helt utan kötid. Som här, en nyrenoverad fyra, precis vid Hagsätras tunnelbana. Ja. Jo, jag tycker den är jättefin. Den är fin. Bra, fin utsikt. Så här skulle du kunna tänka dig? Ja, kan jag tänka mig. Vi har under senare tid haft en del lägenheter i, man kan säga, områden som är lite äldre än miljonprogramsområdena. Typ kring Farsta, kring Fagersjö, Farsta strand. Vi har också haft i, bortåt Vällingby, kring Grimsta och de områdena. Det har varit mest tre, men det har även varit en del större lägenheter. Tycker du att det här är skräplägenheter eller skräplägen? Nej, det tycker jag inte. Det är lägen där man har tunnelbana in till stan. Och det finns fungerande centrum i flertalet av de här områdena, så det kan jag inte tycka. Här krävs fast inkomst för att få bo. Och det som finns att få är mestadels större och följaktligen dyrare lägenheter. Den här fyran i Hagsätra kostar exempelvis 6200 i månaden. Och så förstås att man kan motstå det inte alltid helt rationella suget efter innerstan.
Varför kan ni inte tänka er att bo utanför stan där? Kan ni ju få en lägenhet med en gång? Det handlar väl dels om att man vill vara kräsen så länge man kan, för man vill bo in i stan. Och sen i vårt fall så handlar det om, jag är student och jag jobbar ofta sent på natten. Tunnelbanan slutar gå och det är dyra taxipengar. Och du jobbar också ofta sent. Så det är en annan puls här i stan. Man vill ha den här, att det ska hända lite grejer. Och det är väl tyvärr den bilden man har av att man kommer lite längre ut, att det känns lite mer öde. Och just kanske om man har bott i en annan del av Sverige som inte är lika, ska jag säga, storstad som här, så söker man mycket då. Eller så är man van vid storstaden i andra ställen som man bott i och vill inte flytta utåt. Jättebra. Så. Mm-hmm. Tack. Det ser jättefint ut och vi tycker att det ska passa till oss. Och vi tänker flytta i september om det går. Och den lägenheten är större än vår nu. Och ja, vi får mer utrymme. Och flickan får en eget rum och min man ska få ett arbetsrum också. Och, ja. Men det är klart att man identifierar sig med var man bor. Mm. Men Jag tror också tyvärr har det nästan en liten självklarhet också för många. Mm. Man ska bo i stan. Man ska inte bo någonstans. Nej. Och det är väl lite trist alltså. Är det viktigt för dig att bo i första hand och inte behöva bo i andra hand någonstans? Ja, det är viktigt. Vi bodde en gång i en andrahandslägenhet och ja, det var också fint, men uppsägningen kom för fort och jag vill inte alls någon gång flytta på lägenhet som har andra hand kontrakt. Så nu är det första handskontrakt som gäller, tryggt boende? Ja, det är mycket tryggare tror jag. Inom tullarna, centralt, innerstan. Bostadsval är inte alltid rationellt, men det är inte bara storstadspulsen och närheten till det mesta som gör att innerstans hyresmarknad blivit så upphettad. Trerummare mitt i stan, förstahandskontrakt. Fast det är i Paris. I många av Europas storstäder existerar nämligen inte problemet att få tag på förstahandskontrakt. Inte för den som har pengar, det vill säga. Men i Sverige så har vi ansett ända sedan 40-talet att det är fult att tjäna pengar på bostäder. Och på 70-talet cementerades den så kallade bruksvärdesprincipen. Det är vi som bor i hus någon annan äger. Våra bostäder är till för någons förtjänst. De kan utsättas för godtycke, för vanvård och förfall. Medan hyrorna, de höjs i alla fall. Under 70-talet var oron stor att hyrorna skulle stiga kraftigt i attraktiva områden, som innerstan i Stockholm. Det skulle råda boendedemokrati, lika väl som politisk demokrati. Till att börja med så kommer hyresnämnden att liksom gå igenom vilka hyresgäster det gäller då. Formalia alltså. Men vi blir fler, vi blir fler, vi blir fler. Vi blir fler som tänker ändra det som sker. Våra hem ska vi försvara, inga höga hyror mer. Vi ska kämpa, nu ska hyrorna tas ner. Men det är en sak. En annan sak är att när det ligger fullständigt klart att två lägenheter är likvärdiga, man inte får gå och sätta olika hyra på dem. 1975 genomförde statsrådet Carl Lidbom en renovering av hyreslagstiftningen. Likartade lägenheter skulle ha samma hyra oberoende av var de låg. Hyresnivåerna skulle sättas av de allmännyttiga bostadsbolagen efter förhandling med hyresgästföreningen. Och den nivån bestämde sen hur mycket de privata bolagen fick ta ut. Detta är den så kallade bruksvärdesprincipen och det är i huvudsak efter den vi lever än idag. Bengt Törner är chef för Institutet för bostadsforskning som administrativt är en del av Uppsala universitet. Man ville åstadkomma att det skulle bli lättare för hyresgästerna att få tillgång till
olika typer av bostäder, innerstan, ytterstan, och man ville inte att man skulle få extrem brist på centrala lägenheter. Hur väl uppfyller man idag de mål som man ställde ut 1974 då? Jag tror att man i många orter har man uppfyllt det ganska väl. Man har uppfyllt detta att man kan förhandla om hyror, vilket kan vara stort värde för alla parter. Men just i stora bostadsmarknader som Stockholm, där har man inte uppfyllt det särskilt väl, menar jag. På vilket sätt då? Helt enkelt därför att hyrorna i centrala stan har blivit så låga så att det blir väldigt, väldigt svårt att få tillgång till bostäder. Man får inte balans på den marknaden helt enkelt. Ja, det har vi där i hörnan. Med bananer och äpplen kan man ju förklara det mesta. Så om vi tänker oss att vi har den här bananen och säljer den bananen för 30 kronor. Och sen så har vi den här bananen som är gul och förmodligen mycket godare och säljer den för 4 kronor. Vilken banan skulle du då välja? Ja, och nu förstår du varför det är brist på lägenheter i innerstan. Innerstaden är det lägre hyror. Det är orättvist mot alla förortsbor. Därför höjer de på hyrorna i gamla husen med. Det är det som kallas ökad jämlikhet. Jag tror att innerstan i Stockholm är lite egenartat på det sättet att det bor dels fattiga människor, ofta handlar om studenter och enstaka pensionärer, och så bor en hel del mycket rika människor. Så det är de fattigaste och de rikaste som har funnits i Stockholm, som är Stockholms innerstad, som är mötesplats. Så att då kan man säga att den här regleringen har lyckats på ett sätt, på det sättet att det fortfarande är blandat i innerstan? Ja, det kan man säga. De som är riktigt låga inkomster har inte slängts ut på grund av att de inte kan betala hyran. Å andra sidan så har hushåll med goda inkomster fått tillgång till de här lägenheterna med låga hyror, fast de mycket väl skulle kunna betala en marknadshyra. Så de människor med goda inkomster och mycket kontakter har kunnat få en favör på det här sättet. Vi har pamparna emot oss, men på sikt kan de ta sned om vi sluter oss tillsammans fler och fler, fler och fler. Hyreskontrakt i innerstan. Bostadsförmedlingen 8-10 års väntetid. Annons, nej. Och den som redan har en lägenhet släpper den nästan aldrig. Den vanligaste anledningen att ett innerstadskontrakt blir ledigt är faktiskt dödsfall. Kanske lika bra att prata med dem som äger husen. Vi får ju då telefonsamtal om det ganska ofta. Så att då brukar vi då uppmana dem att skicka ett litet brev till oss och en liten presentation, vem de är och så har vi det en liten intressepärm som vi går tillbaka till. Är det en framkomlig väg, tror du, att göra så? Det kan det säkert vara. De privata fastighetsägarna kan faktiskt själva förmedla hälften av sina lägenheter. Och alla värdar och deras hus finns här i fastighetskalendern, utgiven av Stockholms fastighetsägarförening. Första exemplaret vi köpte, och det är en dyr bok, den kostar mellan 700 och 800 kronor. Det stals omedelbart. Och nu har vi ett ex till som vi vaktar noga. Hur såg den? Det finns ett annat exemplar här förra året, ett exemplar som är ganska... Ser ut så här. Är det många böcker som slits på det här sättet? Inte som den här, kan man säga. Tycker du att det är jobbigt att folk rasar direkt dig? Nej, det kan jag inte säga att jag tycker. Alltså. Utan det är ju, vi är intresserade av att hyra ut, och då måste vi naturligtvis ha kontakt med folk som är intresserade av att hyra av oss. Det är det som vi håller på med. Alltså. Så det är ett fullständigt normalt led i det vi håller på med. Den är upptagen nästan under hela öppethållande tiden. Kanske inte med samma på morgonen eller sent på kvällen, men annars är den efterfrågad flera gånger i timmen. Är det någon som har en våning åt dig? De som är mellan 15 och 29 är en stor och växande grupp inflyttare till Stockholm. Det är de som inte har råd med de höga hyrorna i det som byggs nytt. För övrigt finns det ingen anledning att tro att nybyggen ska kunna lösa bostadsbristen. 12 000 lägenheter är planerade i Stockholm fram till år 2000. Under samma period ökar befolkningen med mer än 20 000 människor, och då kommer de nya lägenheterna att gå åt.
förr i världen betydde nybyggen att hyresmarknaden lättade. De som flyttade in i nybyggena lämnade gamla och billigare lägenheter till bostadsförmedlingen. Men idag blir få hyreslägenheter lediga på det sättet. Dagens nybyggen är dyra. De flesta nyinflyttade lämnar villor och bostadsrätter bakom sig. Dit ni har flyttat nu, och trivs ni? Ja, det måste man väl säga. Ja, flott. Det får nog plats här, tror jag. Jo, det är vi. Ja, men vi har haft tur. Ja. Man har tur. Det får man väl säga. Ja, utan tur får man ingenting. Men det kanske dröjer innan turen kommer. Men det är ju bara med tur man får någonting. Och någon gång har ju alla tur. Sen är det frågan om hur länge man kan vänta dem. Inget för den trygghetstörstande kanske, men på hyresmarknaden i Stockholm är det här definitivt en vinstlott för många. En delvis möblerad tvåa på Västmannagatan. Ett andrahandskontrakt på 6 månader. Jag tror det är lite så här överlevnadsinstinkt. Alltså är man van att bo länge på ett ställe så tycker man nog ett halvår är väldigt kort och väldigt frustrerande. Men om man jämför med att flytta runt en månad på det ena stället, bo hos kompisar en månad på det andra stället, då tycker man ett halvår, det är lite, då har man hunnit hämta andan, då kan man faktiskt flytta en gång till. Men drömmer ni om ett riktigt förstahandskontrakt? Ja, det är klart man gör. Absolut. Jag vill känna det. Har ni funderat på att köpa ett förstahandskontrakt svart? Ja, jag har funderat då. Lite grann när i början, innan man vänjer sig vid det här hopping. Och då hade man något som man blev tillfrågad om man ville köpa ett kontrakt. Har man kämpat länge med att hitta en hyreslägenhet och inte riktigt har råd med en bostadsrätt är det naturligtvis mycket frestande att försöka skaffa sig ett kontrakt svart. Känner du någon som har köpt en lägenhet svart? Ja, det gör jag. Vad tycker du om det? Jag tycker att det är jätteosolidariskt. Det stör verkligen mig. Alltså jag skulle själv göra det om jag fick tillfälle. Jag tror det är väldigt vanligt. Det förekommer nog mer än man tror, tror jag. Jag tror många har väl en moralisk betänklighet. Men jag tror att de flesta går förbi den. Tycker du att det är fel att köpa en lägenhet svart? Ja, egentligen. Men jag vet hur läget är, speciellt i Stockholm. Det är ju så. Så, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Skulle jag få möjlighet och hade haft pengar så kanske jag själv hade gjort det. Det är det som är det hemska, att det skulle jag göra. Det är ju dubbelt bra, men det är ju liksom djungelns lag lite grann, känns det som. Hur vanligt är det att lägenheter i Stockholm idag säljs svart? Jag skulle tro att det är ovanligt att de inte säljs svart numera i de mest attraktiva delarna. Ofta handlar det om mer eller mindre skickligt maskerade byten med pengar emellan, men också om ren försäljning. Det finns uppskattningar på att mer än var fjärde lägenhetsaffär i Stockholm innehåller svarta pengar. Det här börjar bli någonting som blir lika vanligt och man har samma känsla för som att skaffa sig en svart dag. Så att det här har ju då naturligtvis rättsuppfattningen eller bland de folk i allmänhet alltså ändrats. Alltså inställningen till brott av den här typen har ju då luckrats upp. Alltså man tycker att det är okej, alltså i stort sett att göra på det här sättet. Att köpa ett kontrakt är inte brottsligt, men att sälja en hyreslägenhet är straffbart. Är brottet grovt om försäljningen exempelvis är satt i system kan det ge fängelse i upp till 2 år. Grovt brott mot jordabalken. En professionell svartmäklare riskerar alltså ett kännbart fängelsestraff, i teorin. Hur hög prioritet har den här typen? Ja, hos åklagarmyndigheten kan det ju inte ha någon prioritet alls eftersom det inte kommer in någonting. Och någon spaning på det här området, det kan jag inte tänka mig sker. Så att det har ingen prioritet alls. I praktiken är det helt ofarligt att sälja hyreskontrakt. Polisens bedrägerirotel får in 1 eller 2 polisanmälningar om året. Just nu finns inget ärende under utredning. Och när vi talade med ett antal åklagare i Stockholm hade ingen ens hört talas om något åtal mot en svartmäklare. Vad är poängen med att ha en lagregel som folk ändå så uppenbart struntar i? Ja,
Man kan tycka att det är inte någon poäng alls. Men det kan också vara så att det är en återhållande faktor. Det kan ju vara så att hade man inte regeln, ja då skulle man naturligtvis medla i mycket större omfattning. Runt 5 000 kronor kvadratmetern kan priset vara för en svart lägenhet i innerstan. Och då ingår ingen som helst försäkring mot att svartmäklaren tar alla pengar och sticker. Vad beror det på att det här brottet inte beivras? Ja, jag tror att det beror på helt enkelt att de flesta ser det som en affär. Man har fått vad man har velat och man tycker inte att man både kan få det och dessutom anmäla den som har gjort det. Jag förstår att många lockas av det när det är sån enorm bostadsbrist och det är så oerhört svårt att få tag på lägenheter framförallt i Stockholm, men inne i stan då. Men samtidigt så tycker jag ju att det slår ju omkull hela systemet och det visar ju på en enorm moralisk brist någonstans. Det är så hopplöst, det är så hopplös situation när man ska ha någonstans att bo, så vad ska man göra? Nöden har ingen lag. Det allmänna rättsmedvetandet är nog inte riktigt överens med lag. Skrivningen, det är riktigt. Är det som har en våning åt dig? Är det som har en våning åt dig? Är det som har en våning åt dig? Nej! Vilade då en evig förbannelse över Stockholms bostadsmarknad? Är det för alltid en marknad för dem som har och inte för dem som behöver? Bostadsexperten kastar en blick i kristallkulan. Kommer du att lätta på bostadsmarknaden så folk mer kan få det de efterfrågar? Ja, jag tror att bostadsmarknaden kommer lätta. Men det innebär också det att den lättar för de som har god ekonomi. Den kommer inte lätta för de som har dålig ekonomi. Tror du att man kommer att införa marknadshyror? Nej, det tror jag inte. Det är inte på kort sikt. Men däremot tror jag att man går mot marknadshyror. I den meningen att bostadsföretagen har stora uthyrningssvårigheter. De måste ta ut hyror där de kan ta ut hyror för att hålla igen på de ställen där de har stora avsättningssvårigheter. Men för den som ändå, trots allt, vill bo centralt och inte är förmögen finns bara ett råd att ge. Ett tämligen prosaiskt råd för att komma från en av Sveriges ledande bostadsexperter. Ja, nu är det djungelns lag som råder. Nu är det kontakter och nu är det byten och nu är det olika typer av manipulationer. Men all kunskap, all erfarenhet säger att man ska ju vara på plats för att kunna handla vidare. Man måste faktiskt finnas i kvarteret för att kunna få kunskap om de objekt som kommer upp och de möjligheter som finns. Och sen måste man skita ner händerna lite grann. Ja, så får man skita ner händerna lite grann. Och så får man lite grann stå vid sidan av lagen och ha i trygg förtröstan om att både köpare och säljare har samma intresse av att mörka i de här affärerna. Men vackert är det inte. Var skulle ni tagit vägen om ni inte fått den här lägenheten då? Då hade jag nog flyttat tillbaka till min vän Staffan. Kanske. Det vet jag inte han om nu, men det här är nog planlagt att göra kanske. I alla fall i någon veckas tid. Och jag tror nog att Åsa hade kanske en mycket procent inklusive. Står ni i kö för att få er ett bo? Kan ni förstå det tills ni får pension? Man kan ej leva på hopp och på tro, så följ denna välmynta rekommendation. Gör som ni Ågrenäs och skaffa er en tunna, i den kan ni alldeles säkert få rum. Livets besvärligheter kan ni där begrunda medan ni njuter av ert otium. Gör som ni Ågrenäs och bosätt er i tunna, sånt kan ni få på förmedlingens gård. Det blir mera ABC mera på måndag om 2 veckor. Då handlar det om Sten som blivit felaktigt dömd för att ha förgripit sig på sin egen son. Efter 1 år i fängelse friades Sten av Högsta domstolen. Då hade en psykiatrisk undersökning visat att sonen led av Tourettes syndrom. Det är en psykisk störning som kan göra att barnet vid en första anblick beter sig som det blivit utsatt för övergrepp. Det kan finnas flera liknande fall. Alla gillar Strömstaden. Vinterbadaren som handlöst dyker i forsarna.
Den är kaxig och tuff och en av de ytterst få fågelarter i världen som kan stoltsera med en egen tidning. Strömstarar och strömstarefantaster i Mitt i naturen på tisdag. Kan vi återse det bästa ur TV:s arkiv när Minnenas television är tillbaka. En nostalgitripp 9 veckor framöver. Varje tisdag och torsdag 18:15 i tvåan. Och apropå minnen, kommer ni ihåg Ernst Wollweber, legendarisk ledare för en liga som stod bakom omfattande båtsabotage i Skandinavien på 30-talet. Halvannat decennium senare blev han Stasi-chef i DDR men avsattes så småningom. Staffan Lam har gjort dokumentären om en motsägelsefull och mytomspunnen man, sabotörernas kung. Vi visar den ikväll 22:10. Om en halvtimme räcker det med en enda bokstav som programrubrik F. Ikväll om rädslor hos barn och ungdomar. Nu skulle ett litet tecken vara nog. Ett plustecken. I plus ikväll om Jean-Pierre. Rättslös kund när favoritkanalen försvann ur kabelnätet. Gravsten, kista, annonser och blommor. Inför döden är vi alla lika. Men begravningen, den kan kosta mycket eller lite pengar. Beda Varmark blev nästan 97 år innan hon dog i januari i år. Efter hennes död så visade sig att Beda blivit lurad på pengarna till sin egen begravning. Beda ville inte att hennes begravning skulle bli en belastning för de anhöriga. Så för över 30 år sedan så satte hon undan en slant i en försäkring i Svenska Elbegängelsekassan. Och där lovade de att när det var dags så skulle pengarna räcka till begravningen. Men det var ett löfte som bröts. Det som hände den 28 januari var att min gamla mor avled. Hon blev mycket gammal. Hon blev nästan 97 år, så när som på 2 månader. Och då var det dags för oss efterlevande att plocka fram hennes papper från Svenska Elbegängelsekassan. I över 30 år var hon försäkrad i Svenska Elbegängelsekassan. De 600 kronor som Beda Olivia betalade 1966, de garanterade henne ett tryggt ekonomiskt stöd. Så att den dag hon gick bort skulle de anhöriga slippa de dryga begravningskostnaderna. Jag vet ju att mamma efter ett par år blev fundersam och tänkte, ska det där verkligen kunna räcka? För hon trodde väl då att hon inte skulle bli så gammal. Så hon var in och besökte dem på deras representationskontor i Södertälje där de bodde då. Men blev försäkrad om att det var inga problem, det skulle räcka. Det blev ju ränta på pengarna hela tiden, så det skulle inte vara någon fara. Och det var ju en försäkring, och jag menar, en försäkring innebär ju att de kanske får betala ut även om det inte har arbetats in ett så stort kapital. Begravningen av Beda kostade 10 500 kronor. Men efter mer än 30 års förvaltande av hennes pengar betalar Elbegängelsekassan ut 1 380 kronor. Om man hade satt pengarna på ett bankkonto med högsta möjliga ränta, ett konto som man så att säga låser och inte lyfter pengarna på, så skulle det beloppet ha varit 10 600 kronor idag. Mot Bedas absoluta avsikt med försäkringen tvingades de anhöriga gå emellan och betala nästan hela begravningen. Först tappade jag nästan luften. För jag tänkte att det är inte möjligt att man gör så mot folk. Sen blev jag ledsen, tårarna rann. Sen blev jag arg. För jag tyckte det var en sån oerhörd kränkning mot en gammal människa. Jag tyckte det var så oförskämt alltihopa. Vi brukar skratta åt historier vi läser om gamlingar som stoppar pengarna i madrassen. Men vad har den här försäkringskassan gjort om inte gjort precis just det?
Ja, Svenska Eldbegängelsekassan, som numer heter Ignis, vill inte prata om det här. I ett fax till oss säger de att de inte kommenterar enskilda fall. Och verkställande direktören Ulf Lagerström säger att han ifrågasätter sakuppgifterna kring Beda Barmark. Han säger också att ungefär vart tionde år så går det ut information till medlemmarna om ökade begravningskostnader. Dessa kostnadsökningar gör att en försäkring som en gång tecknats inte längre torde räcka till för att täcka kostnaderna för en begravning, säger han. Men visst måste man säga att det här var en osedvanligt värdelös försäkring. Ja, den hade ju inte, tillväxten hade ju inte varit särskilt god om man säger så. Men det finns ju många andra försäkringar. Begravningskassorna är ju inte så vanliga idag. Mm. Det finns många andra försäkringar som är betydligt bättre. Grupplivförsäkringar som utfaller vid en människas död till exempel. Men då man har tagit en sån här försäkring för ganska länge sedan och så börjar man kolla och se att den är så dålig då som vad den här var. Vad ska man göra tycker du? Man ska som sagt kolla upp vad har man för försäkringsskydd. Har man svårt att göra det själv så ta med de här papperna och gå till en auktoriserad begravningsbyrå så hjälper vi till. Och ser vad är det för försäkringsbelopp som utfaller. Och visar sig att det är en dålig försäkring, att det är lite pengar som utfaller, så kan man komplettera upp den här försäkringen som har ett bra skydd. Mm. Men du, det gäller inte alla, det vet jag, men de flesta människor som dör har väl ändå några tusen efter sig, kanske till och med några 10 000 efter sig när man dör, som går in i dödsboet då. De som har det så, finns det överhuvudtaget någon vits med att lösa en sån här försäkring? Mm. Till att börja med vill jag säga det här med att det är ju egentligen en döde själv som betalar sin begravning. Och i det här inslaget så sa man då att anhöriga tvingades betala nästan hela begravningen själva. Och det är ju liksom inte riktigt sant. Därför att den avlidne betalar själv sin begravningskostnad. Finns det inte pengar i dödsboet så träder kommunen emellan. Anhöriga kan begära ekonomisk hjälp från kommunen. Men i det här fallet har hon löst en försäkring just för att pengarna hon lämnade efter skulle gå till de anhöriga. Precis. Så hon kände sig, om hon har levt, hon förmodligen kände sig urblåst. Det kan hända, men hon hade samtidigt fått besked under årens lopp vad försäkringen var värd. Och det måste man ju också ha sett. Att de här pengarna är 1500, 1000, någonting sånt. Så måste man ju förstå att det kanske inte räcker till en begravning. Och förstått att man kanske borde ha kompletterat det här. Men det här enskilda fallet vill jag inte heller kommentera eftersom jag inte kan det här. Men vad jag vill poängtera är att det är aldrig anhöriga som betalar någons begravning. Det är alltid den avlidne själv som betalar sin genom begravning. Genom dödsboet alltså? Ja, för det blir ju ett dödsbo. Och det anhöriga är väl det ju först när alla andra skulder är reglerade. Men då är det ju också så att om man har ett någorlunda värdigt dödsbo, då finns det heller ingen anledning att lösa en sån här försäkring. Jo, visst kan det göra det. Det är ju som en trygghet att man har en försäkring som utfaller vid ett dödsfall. Finns ju så många andra försäkringar. Det här var ju kanske inte den bästa då, om man säger så. Det finns försäkringar som utfaller med ett halvt basbelopp. Det finns försäkringar som utfaller med ett helt basbelopp. Men de flesta som har ett arbete har en olika form av kollektiva försäkringar. Precis. Och där ingår väl för det mesta också en begravningskostnad? Ja, det gör det. Genom arbetsgivaren så ingår en begravningshjälp. Och genom ofta facket eller någon organisation så har man en egen privat försäkring som ger begravningshjälp. Mm. Ja, varje år så dör 90 000 människor i Sverige. Och även när vi dör så är det väldigt olika på hur det blir beroende på var i landet vi har levat. På en del ställen får man betala för graven, man måste betala för kapellhyra vid begravningen, man måste betala gravöppning och så vidare, medan det är gratis på andra ställen. Vi ska börja att besöka landets största kyrkogård. Skogskyrkogården i Stockholm. Inne i kapellet börjar just den nionde avskedsceremonin denna dag. Lika många är kvar. De allra flesta stockholmare låter kremera sig, brännas. Urnan med aska jordfäst någonstans på kyrkogården. Ända in i slutet finns en prislapp på allt. Kyrkogårdsförvaltningen tar ju betalt här i Stockholm som man inte tar betalt på andra ställen. Och då är det exempelvis att man tar betalt för kremeringen. Kostar 850 kronor för en stockholmare att kremera. Och så gravplatsen har sitt pris, gravöppning sitt, hyra av kapell, in- och utgångsmusik, organist, blommor, dödsannons. För att inte tala om kista och gravsten. Om man nu inte väljer ett enkelt kors eller låter askan anonymt spridas i minneslund, vilket är det populäraste begravningssättet. Vad vi än väljer så behöver vi inte förhasta oss i Christer Petterssons budskap när han är ute och talar till stockholmarna. Så att i och för sig så är det väl detta att den här sorgen man känner och chocken man känner när ett dödsfall har skett inte gör mig till så väldigt mycket sämre konsument än i vanliga fall. Men det är också ett litet råd jag skulle vilja ge. Att om ni skulle drabbas av dödsfall och någon säger till er att gå nu till en begravningsbyrå så fort som möjligt, så bry er inte i det rådet. Det är inte ett dugg bråttom. Vad är den enskilt största utgiften man har i samband med begravningen?
Det börjar faktiskt tendera att vara begravningskaffet. Begravningskaffet börjar bli dyrt. Någon 140-150 kronor per person om du ska ha kaffe. Sandwich, kaffe, tårta eller någonting sånt. Och är man 30 personer då så hamnar det lätt på 5000. Och då är det ju ofta mycket dyrare än vad kistan är. Dessutom är den eviga vilan nu mer tidsbegränsad. Gravplatsen som köptes för mormor eller pappa, den ska någon annan ha efter 25 år. Om de anhöriga inte begär tidsförlängning upphör då den så kallade gravrätten och gravstenen ska bort. Och det kan ju bli att gravstenen kommer bort mycket tidigare än om 25 år, därför att det är ju att man ska ju sköta graven här ute också. Du kan ju lösa en gravrätt här, betala för det. Och sen så om du struntar i att sköta graven och den förfaller, missköts, så går gravrätten tillbaka och det kan ta 3-4, ibland 5 år eller någonting sånt. Och då tar man bort gravstenen om inte graven sköts. Också i livets slut skiljer stockholmarna ut sig från andra medborgare i landet. De betalar 3 gånger för sin begravning. Först kyrkoskatt, sen kommunalskatt och så avgift på allt som hör själva begravningen till. Det blir dyrt att dö om man inte väljer den egna arbetsinsatsen. Ja, i mindre orter är begravningsvillkoren annorlunda och bättre. De som är medlem i kyrkan och har betalat kyrkoskatt får kyrkans service gratis då det är dags för begravningen. Vi har besökt Vännäs i Västerbotten. Urnorna är sällsynta i Vännäs. Det här att låta kremera sig och gravsätta askan efter de avlidna, det hör till undantagen. Av de knappt 100 jordfästningarna som genomförs här varje år är nästan alla traditionell kistbegravning. Och begravningstjänsterna har Vännäsborna redan betalat för. Det är den stora skillnaden från storstaden. Ja, det är väl inte bara här i Vännäs, utan det är väl i stora delar av landet så har man den uppfattningen att man har alltså betalt in kyrkoskatt under sin levnad och då ska det räcka till även. Avgiftsfriheten gäller grävning av grav, förvaring av den döde fram till själva begravningen, kremering och gravsättning, alltså fram till dess kistan eller urnan ska ner i jorden eller askan sprids i minneslund. Men tomthyran, gravrätten, kommer ingen undan. Man får betala en viss avgift när man köper en ny gravrätt. Och där får man också betala för en grundvård, att vi sköter om gravplatsen, klipper gräset, vi vattnar. Om man planterar det själv, man ser till att gravplatsen är i ordnat skick. Man måste alltså köpa sin gravrätt också, ja, här? Då får man betala en avgift för 30 år. Först kom begränsningen i gravrätten. I framtiden ska dessutom vem som helst kunna begrava sig på annan ort utan de dryga merkostnader det idag innebär att lämna sin kommun för gott. Ja, vi ska titta på vad en begravning kostar, en slags medelbegravning. Och vi ska titta på priset i Stockholm, där det är vanligast att man blir till aska. Och vi ska titta på en begravning i Vännäs, där jordbegravningen är det vanligaste. Grundpriset i Stockholm är 11 300 kronor och grundpriset i Vännäs är 6 000 kronor. I grundpriset ingår då en kista, det ingår en urna med anledning av kremeringarna i Stockholm, transportbärare, representant, byråns arvode, svepning och så vidare. Och i Stockholm tillkommer då dessutom kostnad för kapellhyra, kremeringskostnad, gravöppning och så vidare. Annonsen kostar i Stockholm 2 400 kronor och i Vännäs 1 100 kronor. Och det är priset för annons i en tidning. Fika, vi räknar med 20 personer. I Stockholm kostar det 2 600 kronor och i Vännäs kostar det 2 000. Kistdekorationen kostar på båda håll 1 000 kronor. Gravrätten i Stockholm är 1 850 kronor och i Vännäs är det 1 000 kronor. Och så har vi räknat med en medeldyr gravsten. 8 000 kostar de på båda ställen. Det innebär att begravningen i Stockholm kostar 27 150 kronor och den i Vännäs kostar 19 100 kronor. Kan man säga det, att en begravning i Stockholm för 27 000 och en begravning i Vännäs för 19 000, att det är ganska typiskt, det är vad man får räkna med? Ja, det är vad man får räkna med. Det är ett ganska medelpris kan man säga. Mm. Och ändå då kan man säga, då har vi inte räknat med bouppteckning som ju för det mesta följer med sådana begravning. Ja, oftast följer en bouppteckning med och den kostar kan man säga från 1 000 kronor och uppåt. Beroende på hur avancerad den är. Där har vi alltså en merkostnad. Det är en merkostnad i de fall det ska vara bouppteckning. Men det finns också fall där vi inte gör en bouppteckning. Och den är
boets tillgångar inte täcker mer än skulden och begravningskostnader och där det inte finns fast egendom, någon fastighet eller liknande, då räcker det med en dödsboanmälan som man gör genom sociala myndigheterna i den kommun där man bor, har bott. Mm. Men du, 20-30 000 kronor, vad i den här kostnaden är påverkansbart? Vad kan man göra något åt om man tycker att det blir alldeles för dyrt? Mm. Annonsering här till exempel. Nu i det här exemplet visar sig annonser i en lokaltidning. Ja. Och det är klart det är en tidning kanske man bör ha. Men många väljer att annonsera i flera tidningar, både kanske en och två lokala tidningar plus en storstadstidning för att man har bekanta som bor i Stockholm till exempel. Mm. Det kan man göra så att man annonserar i en tidning, köper några extra nummer och här lokala tidningar och skickar till sina anhöriga i Stockholm till exempel. Det är ett sätt att visa annonsen utan att för den skulle annonsera i en Stockholmstidning. Fler sparförslag? Man kan bära kistan själv istället för leja bärare som gravsätter den. Och nu när du pratar om kistan, det är tacksamt att säga att man kan ju ha en billigare kista. Men om man säger att man väljer en kista som inte kostar 3,8 som ingår i vårt exempel, utan en som kanske kostar 1,5, då tjänar man en massa pengar i och för sig. Men förlorar man något annat? Ja, det beror på vad man tycker om den här kistan. En kista för 1,500, det finns ju. Det finns både pappvariant och det finns spånplatta. Det är en enkel, fyrkantig kista utan klädsel invändigt där man lägger kroppen. Jämfört med den här kistan för 3,800 som är en kista i traditionell mening då med kupat lock och klädsel invändigt i kistan. Det är lite ombonat i det. Och vad man tycker om det är ju mycket subjektivt. Men kan man säga att den dyrare kistan ger en vackrare och värdigare begravning? Jag kan inte säga att den gör en värdigare begravning. Det är ju mycket subjektivt. Men det ger en mer ombonad känsla tror jag för de anhöriga att lägga den döda kroppen i en klädd kista. Mm. Vi har ju också sagt i de här inslagen att man köper en gravrätt och tiden kan variera. Man köper ibland 25 år och ibland köper man till exempel 30 år. Mm. Vad händer efter de 30 åren? Mm. Då får anhöriga frågan om man vill förnya gravrätten, behålla den i 25 eller 30 år till. Och då löser man in det på den tiden. Vill man inte det, då återgår graven till kyrkans egendom. Och det innebär att om man inte svarar kyrkan, då kan det vara så att säga en annan som hamnar i graven? Ja, på sikt kan det bli det, men man får ju inte använda graven förrän efter ett antal år. Mm. Jag har också noterat här att det finns några broschyrer här. Inom Fonus har man något som heter Vita arkivet och ni på andra sidan så att säga, ni har en broschyr som heter Inför min begravning. Mm. Vad är det här för någonting? Mm. Den här Inför min begravning, det får man då hos auktoriserade begravningsbyråer. Och här kan man samla egna tankar och idéer omkring sin begravning. Många vill kanske uttrycka önskemål om sin egen begravning, men som anhöriga inte vill lyssna eller ta till sig. Man vill inte prata om döden, för det är något otäckt. Pratar man inte om det så händer det inte. Det är nästan den känslan man får att en del har. Och då kan man samla sina tankar här. Det kan vara väldigt detaljerat hur begravningen ska äga rum. Det kan vara mera övergripande. Jag vill bli begravd i min familjs gamla familjegrav på en annan kyrkogård till exempel. Jag vill ha min älsklingskudde med i kistan. Jag vill bara ha mina egna kläder på i kistan. Det kan vara sådana önskemål man lägger i den här. Skriv ner. Och framförallt, det är viktigt att tala om här, det här om försäkringar till exempel. Mm. Har jag en livförsäkring? Var finns den? Har jag ett testamentet som jag upprättar? Var finns det testamentet? Det är sådana saker, praktiska saker som man talar om för sina efterlevande. En av de verkligt dyra kostnaderna kan man säga i samband med en begravning, det är ju det pris som man betalar för gravstenen. Vi har tre olika gravstenar här i studion som representerar olika priser. Och det här är faktiskt en billig gravsten, en ganska typisk gravsten kan man säga. Den kostar 8,500 kronor. Här har vi en fortfarande väldigt enkel sten kan man väl säga. Den kostar 12,000 kronor. I priset ingår då den inskription och den bild som finns här på stenen. Och här har vi en dyr variant. Den här stenen betalar man 20,000 kronor för. Men det är ändå ingen extremt dyr sten, fast det tillhör förstås då som är ganska dyr. Innebär det du att om man ska ha en gravsten som verkligen är värd namnet och ser ut för någonting, då får man betala sig där en 8-10 000 kronor? Det kan säkert vara rimligt. Det viktiga är att man får någonting som man är tillfreds med. En gravvård ska ju stå under väldigt lång tid. Och då är det ju viktigt att man får den utformat så att man känner tillfredsställelse när man kommer på besök. Ja, det håller jag verkligen med. Men då kan man väl säga att 10 000 kronor för en gravsten, det är väldigt mycket pengar. Det kan vara fullt tillräckligt, men stene är en dyr hantering. Så att... Och om man absolut skulle vilja det, kan man komma undan billigare? Ja, det finns alla möjligheter. Man behöver inte ens ha någon sten. Trots att man har en gravplats. Mm. Om vi tittar på den här som har betalat 12 000 kronor för. Här har vi en stor blank yta kan man säga. Säg till exempel att jag skulle vilja ha två strofer ur en dikt på den här stenen. Hur mycket dyrare skulle det bli då? Ja, kanske någonstans i kring en par 3 000 kronor. Beroende på hur mycket text. Hur mycket dyrare sa du? Ja, ett par 3 000 kronor. Och det beror ju på hur mycket text
Man betalar alltså per bokstav? Ja. Men om jag har varit väldigt förtjust i segling till exempel och vill ha en vacker segelbåt här, vad kostar det då? Ja, kanske hälften. Någonstans. 1500 kronor. Ja. Mm. När man pratar om gravstenar, nu är de ganska fyrkantiga och de här, särskilt de här två känner man verkligen igen från kyrkogårdarna just nu. Är det mycket mode i gravstenar? Ja, ser man det på en längre period så kan man skönja till exempel när det gäller material att det går ifrån grå och svart mot mer kulöra färger, flammiga färger på gravvården. Så en viss utveckling har vi det hela. Men kan man få en gravsten se ut hur som helst då? Ja, det finns ju egentligen inga hinder. Och vi vill ju att, eller tycker att de anhöriga ska lägga ner mer tid på den här utformningen. Och det är ju faktiskt ingen brådska att det här måste göras i brådrasket, utan att man tar längre tid just när det gäller att tänka på både utformning, att den blir så personlig som möjligt. Ju mer av personlighet man kan få in på en sten, ju mer värde är det både för de anhöriga, för bygden, och det blir alltså en kulturgravvård. Mm. Men du, om man leker med tanken att jag skulle hitta en väldigt vacker sten i skogen, det kan ju faktiskt vara en sten som har någon koppling till den som har avlidit. Kan jag ta den stenen, be att du pickar in namn och årtal och sånt, och sen ha det som en gravsten? Det är fullt möjligt, ja. Och det accepterar kyrkan också? Ja, det beror ju lite grann på den gravplatsen. Och det måste vi också tänka på, att har man speciella önskemål så är det viktigt att man framför dem i ett tidigt skede innan gravsättningen. Och att, för det kan ju ställa på bekymmer annars. Om det är ett känsligt område så kan man kanske ha synpunkter från kyrkogårdsmyndigheten. Kabeldistributörerna struntar ofta i vad tittarna tycker. Det är väldigt vanligt att kanaler ur det så kallade basutbudet helt plötsligt bara försvinner och så kommer något annat istället. 2/3 av alla hushåll i Sverige har kabel-tv och drygt hälften har Telia som leverantör. Jean-Pierre Lévy på Frösön utanför Östersund ville ha kabel-tv just för att få en alldeles speciell kanal. Numera sappar han förgäves. Telia har plockat bort favoritkanalen ur basutbudet. Favoritkanalen är den internationella franskspråkiga TV5. Den är internationell. Den kommer från olika länder som har franska runt hela världen. Och då kan man väl se hur det ser ut i dessa länder. I motsats till andra satellitkanaler är TV5 reklamfri och gratis att ta emot i parabolen. Ändå har Telia nu placerat den i ett betal-tv-paket. För att kunna se TV5 måste han nu dels köpa ett baspaket med dekoder för 69 kronor i månaden, dels paketet Euromix för lika mycket. Totalt 138 kronor i månaden för att få se en kanal som sänds gratis. På köpet får han då förstås en drös med andra kanaler, kanaler som han inte vill ha, ännu mindre betala för. Faktiskt, vi har ingen, och jag försvarar också konsumenterna, för att vi kan inte se någonting, det är de som bestämmer. Ja. Och det är för detta att jag kämpar. Från lägenheten på Frösön vill han nu starta en fransk revolution bland svenska kabel-tv-tittare. Kanske det är för att jag är fransman och kanske jag har blodet i mig själv som sydeuropeer. Ja. Så det är kanske det som är orsaken att jag gör en sorts revolution i kabel-tv. Ja, ni kommer säkert ihåg att för några år sedan så hade vi en kulturminister som heter Bengt Göransson. Och han råkade för precis samma sak som Jean-Pierre Lévy. Han hade franskspråkiga TV5 i sitt baspaket, men helt plötsligt så försvann bara kanalen. Och när Göransson frågade Telia varför de tog bort kanalen så fick han veta att det berodde på den tekniska utvecklingen. Ett värdelöst svar, tycker Göransson. Nu försökte man bluffa med att det var en teknisk nödvändighet därför att framtiden blir så underbar. Och jag reagerade alltså primärt mot ohederligheten i argumenteringen. Och jag tycker när vi nu har en teknisk utveckling som möjliggör egentligen individuella val, då är det fräckt att göra affärspaket därför att ett kabel-tv-företag gör en uppgörelse med en fastighetsägare. Men på vilket sätt tycker du att det här är en yttrandefrihetsfråga? Jo, det är det. Därför att på samma sätt som man ska ha tillgång till tidningar,
till brev. Posten ska bära ut de brev som skickas till mig utan att en hyresvärd censurerar mina brev. På samma sätt är det rimligt att man sörjer för att medborgarna har möjlighet att själva avgöra vilket eller vilka tv-program de ska titta på. Jag ser det nu som en bläddra förbi så ligger det en koda. Jag kan alltså se lite flimrande rester av TV5 som en ständig påminnelse om att Telia Kabel-TV antingen är ohederliga i sin affärsverksamhet eller möjligen inte har den tekniska kompetens som de skulle kunna ha om de anstränger sig. Ja, Jean-Pierre och Bengt, de saknar TV5. Varför plockar ni bort den överhuvudtaget? Ja, det är egentligen en förberedelse inför den här digitala världen som kommer på TV. Men alltså när ni förbereder för framtiden, varför plocka bort en gratis kanal som dessutom är känd för att ha hög kvalitet? Ja, det är en komplicerad process vi är inne i nu att förbereda för den digitala världen. Och då måste vi titta på utbudet och se vad är det som passar in och vilka nya kanaler kommer in. Och det är viktigt att poängtera att vi faktiskt frågar kunderna. Och det visar då i våra tittarundersökningar att en väldigt liten del, knappt 1%, sa att man tittade på franska TV5 dagligen eller nästan dagligen. Så alltså, ni plockar bort den därför att era tittare sa att, att det var för få som var intresserade? Alltså. Jag plockar bort det ju inte riktigt rätt uttryckt. Vi flyttar den till betal-TV. Men alltså, det är det man kan tycka så konstigt. Ni gör betal-TV av en gratis kanal. Ja, alltså det är ju så här att det vi ser som basutbud eller grundutbud som alla kunder har, det ser vi att det behöver ha en ganska bred karaktär för att passa de flesta kunderna och det som de flesta kunderna vi tittar på. Betal-TV blir lite mer specialiserade kanaler, lite mer vad vi kallar nischkanaler, minoritetskanaler till exempel. Men alltså då måste man ju tycka att det är lite knäppt ändå att Jean-Pierre till exempel ska betala 138 spänn och få 10 kanaler han är inte intresserad av för att kunna titta på en gratis kanal som han faktiskt har haft dessutom. Jo, i just Jean-Pierres fall så är det, han har råkat illa ut och problemet då det är att vi får inte sälja kanalerna styckevis utan våra programbolag de kräver att vi ska paketera kanalerna för att få sälja eller för att få avtal med dem. Så att i det här fallet då så har vi varit tvungna att ha paket. Detta är någonting som vi planerat eller jobbar hårt för att lösa i samband med ingången av digital TV. Men alltså innebär det att ni har så att säga blivit tvingade att stoppa in den här TV5-an i någon form av paket utav de stora distributörerna? Nej, man kan säga i franska TV5 så har vi inte blivit tvingade att göra det. Men att eftersom konstruktionen i övrigt ser ut så att vi har paket så kan inte franska TV5 ligga separat utan då åker den in i ett lämpligt paket som då heter Euromix. Mm. Och vi har nu gått till programbolagen och vi har haft möte med dem i London så sent som för 14 år sedan. Där vi har sagt det här att i framtiden när vi går in i digital TV, vilket vi för övrigt planerar att göra nu till hösten, då ställer vi inte upp på detta längre utan nu ska kanalerna kunna erbjudas kunderna separat. Och paket går också bra om kunden själv får göra ordning i sina egna paket. Men alltså det innebär att Bengt Göranssons krav på er, han tycker att ni är ändrade bluffen eller också kan ni inte jobb. Han säger att det är självklart att man som kund ska kunna välja precis vilka kanaler man vill ha och sen beställa dem. Den framtiden har vi snart så att säga. Ja, och vi instämmer och vi hade gärna sett att detta hade kommit betydligt tidigare. Vi har testat det här i Göteborg under 95 och fick utmärkt resultat och kunderna blev väldigt nöjda. Men programbolagen, som då är utländska programbolag, har inte velat ha det på det sättet. Men du, om vi fortsätter att titta framåt då. Jag förresten, när är det en verklighet? När kan jag ringa till dig och säga, de här 7 kanalerna vill jag ha? När kan jag göra det? Ja, om allt går som det ska. Om alla planer går i lås så räknar vi med att under hösten så kommer vi starta det här med digital TV. Och det innebär då alltså att idag får vi plats med 38 analoga kanaler. Då får man plats med 6 gånger så många ungefär. Och då kan jag välja precis hur jag vill. Ja, det är meningen. Vi kommer alltså in då med betydligt fler kanaler så att våra minoriteter till exempel som idag inte får sina kanaler kan få detta i framtiden. Kulturkanaler. Men du får fråga, ja. Tiden rusar. Säg något om priset. Ja, jag tror att man måste vara realistisk och tro, eller bedömningen är det att priset per kanal kommer att öka om man inte har paketlösningen. Men det kan vi ju lösa genom att kunden själv då paketerar och väljer dem. Vi säger välj 4 favoriter och betala för 3 eller något liknande. Well, you know, I remember there was a time when I had a rear end on me the size of a quarter horse and I could have been in the winner's circle. Now, there's a secret to getting in great shape and staying that way, Fran. Vi har sett dem i TV-reklamen, de magiska träningsredskapen som förvandlar fetknoppar till muskulösa badpojkar och slanka badbrudar.
Vi lät de idrottsmedicinska forskarna vid Umeå universitet undersöka apparaterna. Håller de vad reklamen lovar är de värda sitt pris. I Plus ikväll om Beda Varmarks begravningsförsäkring i Svenska Eldbegängelsekassan. Beda hade fått löfte om att försäkringen skulle täcka vad det kostar att dö. Men när hon dog, då blev det knappt några pengar alls kvar till hennes begravning. Strax kommer F med Katti Salström om barns och ungdomars rädslor. En av 80-talets stora kultserier är här igen. Ingen är så full i fan så att han kan smita undan med 500 kilo guld i huset. Leif Krantz kriminalkomedi. Sinkadus är tillbaka. Allt klaffade enligt min plan. Om lyckans förvecklingar. Och förväxlingar. Ont. Och om att få en ny chans när turen vänder. Nypremiär för Sinkadus. Onsdag 18.15 i tvåan. Fredag, seriestart för Brev från Kollo. Tina skriver hem och berättar om allt spännande de får vara med om på Kollo. Seriestart också för Annie i Blomsterlandet. Och så fortsätt framåt, mot blommornas sal. Ännu en seriestart för Lasse och Marie, detektiverna som öppnat en egen byrå. De jagar en man med röda skor. Brev från Kollo, Annie i Blomsterlandet och detektiverna. Tre seriestarter, fredag i ettan. Ja, det är ju inte så att vi tror att de allra minsta fortfarande är vakna, för det är de väl inte. Men ni kanske kan tipsa dem. När det väl blir F som i fredag. Nu blir det F som i fasor, farligheter och fantomer. There's something happening here. What it is ain't exactly clear. Now there's a man with a gun over there. Telling me I got to beware. I think it's time we stop, children. What's that sound? Everybody look what's going down. Stop, children. What's that sound? Everybody look what's going down. Finns det någonting som ni är rädda för här varje dag? Någonting som ni är rädd för varje dag? Ja, det är väl i så fall hissa kanske. Det tycker du är läskigt. Mm. Någon annan? Sälja? Nej, jag är rädd för spindlar och att bli inlåst. Mm. Det är lite mer som fobier ni har. Ni då här? Ja, det där med hissar känner jag igen också. Mm. Och det har väl med att göra med att bli instängd. Mm. Att inte liksom behärska komma ut när man vill. Ja, det är nog den uppgivenhet och ilska som jag är rädd för att jag ska uttrycka när jag märker att människor är, några är dumma mot några andra. Mm. Det har jag med mig varje dag, liksom, att jag inte riktigt vet hur jag ska klara av för att jag blir så hiskligt upprörd. Är du rädd för att tappa kontrollen alltså? Ja, jag har inte gjort det, men jag är ändå rädd för att jag upplever det så starkt så att när människor, när jag upptäcker att de är speciellt sådana här smygövergrepp på andra människor, då blir jag. Det gäller att vi passar oss här idag. Ja, nej, ingen fara. Jag tror att vi helt enkelt tittar på ett inslag. Vi börjar med det så det inte blir jobbigt här inne. Folk reagerar ju väldigt olika när de hör ordet rädsla just. Inte magen. Skräckfilm. Våldtäktsmän. Då tänker jag på att mamma är rädd för spindlar. Rädsla är styrka. Tycker jag. Mm. Mörkrädd kanske. Ondska. Ska man försöka att överbrygga. Man blir rädd så blir man rädd. Tänker man på spöken. På? Spöken. Ormar och andra äckliga kryp. Varg.
Ja, alla är nog rädda någon gång, tror jag. Det är väl det. Många nämnde kryp här, men också ondska och annat. Två av de största faserna visade sig i många undersökningar som i alla fall ungdomar har. Det är dels att föräldrarna ska skilja sig och sen är det mobbning som är väldigt, väldigt stort och utbrett. Johanna, du har varit utsatt för det. Kan du berätta lite? Det började med att jag klädde mig lite annorlunda och gillade liksom att synas och sådär. Mm. Och då var det väl några som började reta sig på det och började sprida ut massa falska rykten om mig. Vad sa de då? Nej, att jag var jättebillig, att jag var en hora och massa saker. Att jag var jättekaxig och dum i huvudet och sådana saker. Vad hade du på dig då? Nej, jag hade väl... Det var i mellanstadiet och så jag hade väl tätt i, så det kunde man inte ha då. Nej, men det var liksom, ifall man gick på disco så hade man någon speciell tröja med någonting som... Eller någon som man gillar liksom, eller någon sån grupp som man gillar. Mm. Och sen så började de snacka och sprida ett massa rykten. Och det spred sig ganska stort då. Mm. Och det är liksom, och sen så förlorade jag en massa kompisar på det. För att det var många som jag trodde var mina kompisar då. Som började tro på det. Och sen så mycket över på den sidan som mobbade då. Precis. Och sen så, ja, så höll det på så ganska, eller liksom ett, kan ha varit ett år ungefär. Mm. Vad hände sen då? Under tiden då så gick jag och pratade hos en psykolog. Och sen så pratade jag med mina föräldrar. Mm. Och det hände egentligen inte så mycket förutom att jag hade kompisar då som ställde upp på mig och liksom sa att nej, det är faktiskt inte sant liksom, och sådana saker när folk kom på mig fråga. Mm. Men bytte du, alltså anpassade du dig, försökte du att byta om igen och sätta på dig kläder du hade haft tidigare, eller fortsatte du att vara lite utmanad klädd så som de tyckte att du var då, med tajta jeans och så? Nej, jag bytte nog då. Jag var jätte liksom osäker. Jag ville inte, jag var rädd att gå på disco och jag liksom hade jättedåligt självförtroende. En hel grupp som bara vänder sig mot en person. Kan ni, har ni upplevt det i era klasser också? Vad säger Martin? Du har också varit retad. Ja. Mm. Det var från när jag gick i fyran. Då liksom blev jag retad. Slagen. Mm. Jag vet inte direkt varför. Jo, för att bra, för min mamma kom från Polen. Det ofta på sådana här klassmöten. Då sa de så här, varför har ingen svensk morsa? Det här blir kan de inte snacka rent? Mm. Och mamma och min syster, och sa, jag bryr inte om det. Men jag kunde inte liksom bara ignorera det. Jag blev sårad. Så, ja, det pågick i 2 år. Jag försökte liksom bevisa för dem att, ja, jag kan verkligen, liksom, jag kan verkligen slå ner folk, liksom, men det är inte just slå ner mig. Men försökte du att slå tillbaka då och säga... Ja, det försökte jag flera gånger. Konfrontera dem, det gjorde du. Ja. Men det här med att man väljer ut en i en klass och alla går emot. Hur kommer det sig att man gör det? Är det vanligt att det händer, Lars? Mm. Ja, det säger Anders också. Du tycker också att det är så. Mm. Vad är det som händer då? Ja, det har ju också att göra med gruppen i klassen. För att hela gruppen har någon som de, inte, som de vill göra till joker och inte direkt acceptera för att den kanske har ett avvikande beteende, och så flyttar man ut den i kanten av gruppen, och då väljer gruppen ut någon annan också som den ska få förtrycka, så att de är inblandade allihopa i här. Men det verkar som det finns någon slags behov av hela tiden välja ut någon som ska råka ut för det här. Är det det? Finns det ett behov att göra det? Vad säger Olle som det? Ja, det finns det. Jag tror det, för att man är ju så rädd själv för att vara den som blir mobbad och den som blir ensam. Så att man, ja, istället så går man över på den sidan där mobban är. Alltså. Har du varit på den sidan? Jag har varit på den sidan. Jag har mobbat och retat en tjej under hela mellanstadiet. Vet din mamma, visste dina föräldrar om det? Visste du om det, att Ollos? Nej, jag visste att det här tjejen blev mobbad då. Men jag visste faktiskt inte att Ollos var med en av dem som mobbade. Vi pratade väldigt mycket om det eftersom man upptäckte hur tjejen hade i klassen. Mm. Men hur pratade ni om det hemma då? Försökte du säga till Ollos att sluta, eller hur snackade ni om det? Vi pratade allmänt väldigt mycket hemma om den. Att, jag försökte hela tiden förklara hur den här tjejen känner sig. Och det var inte själva tjejens fel på något sätt, utan det var lite familjeproblem kanske på något sätt. Men och då... Ullus, jag trodde inte faktiskt att Ullus var en av dem som mobbade till, måste jag säga, idag som hon sa så.
där, eftersom jag trodde att vi jobbade så mycket hemma att hon kunde. Men jag kan samtidigt förstå, eftersom Oldus var just själv också ny i den klassen när hon kom in i en grupp som har varit 3 år tillsammans sen Oldus kom i 4:an in då. Och då ville hon vara med i de som var populära i klassen. Att alltså man måste ta sin plats. Och det här priset skulle hon betala för att vara med i dem. Jag var faktiskt kompis med henne de första dagarna. Mm. Och, men sen så fick jag mer eller mindre liksom sagt till mig att henne ska du inte vara med. Men, någonting som är lite läskigt kan jag tycka, som ni har pratat så mycket om det hemma. Och sen ändå så tog du den här platsen och var mobbare. Hjälper det inte då att man pratar hemma? Vad säger du? Men det visar väl att det här är svårt, för det är som du säger, att man vill ju inte tro det här om sina barn. Men att det är en sån utsatt situation, så antingen så väljer man att ta sida för den mobbade och själv bli mobbad då. Och en ung människa, jag tycker, och ensam, jag tror inte många av oss skulle klara det, för det kan man gå till sig som vuxen, att man gärna kanske håller sig till den som är, ja, har favör, som är stark och sådär. Men jag tänkte fråga dig, pratade du med din lärare eller någon annan vuxen? Eller gick det lång tid innan du kunde vara? Det gick lång tid. Jag tror inte att hon tog det så allvarligt heller. Varför det, tror jag? Vill hon inte, eller var det svårt för dig att berätta? Nej, jag vet inte, men jag tror inte att hon tog det liksom så allvarligt, liksom att alla liksom hade på rätta alla. Och du var inte särskilt, tyckte hon, du var inte särskilt rättad, mer rättad än andra? Nej, men det gick ju inte så mycket liksom in i klassrum och sådär. Eller i klassrummet då. Men skäms man för att berätta det? Skämdes du för att berätta det för dina föräldrar till exempel? Ja, det gjorde det. Vi förutsätter på något vis att bara för att du börjar bli mobbad, så vi som är vuxna förutsätter att hon ska kunna sätta ord på det och gå och tala med någon om det. Men du har ju ingen utbildning i att bli mobbad, och därför så står du lika slätt som alla andra, och därför kan vi inte läsa de här signalerna. Och det är en av svårigheterna med det här. Det finns många fler rädslor. En rädsla som är väldigt vanlig, det är ju mörkerrädsla. Och är man inte det, så kan man ju titta på TV, för då lär man förr eller senare bli det. I played well for 63 holes, exclude my 40th on Thursday. But overall, this is a week I'll never forget. I'm kind of lost for words right now, because I've always dreamt of winning the Masters and coming up 18 like I did, trailing or doing something like that to win. I never thought this far through the ceremony. Rebecka, det här tycker jag i alla fall du är lite läskigt. Du är rädd för sånt som man ser på TV. Ja, men ibland så känner jag att man kanske går förbi en kyrkogård. Kanske tänker på en särskild film och så. Tänk om det skulle hända som med mig eller någonting. Sen så kanske jag... Förut när jag var lite mindre, då när jag var mina kompisar på gatan, så sprang jag oftast hem för att jag trodde att det skulle komma någon monster eller någonting. Men monster, det är ju plockat just från film eller TV, för det vet man ju att inte det finns. Vad säger du, får du titta på allt på TV? Miriam, får hon titta på allt på TV? Eller censurerar du? Sitter du med? Eller? När vi åker och hyr videofilm, då har vi en gång i månaden, har vi sagt. Och det håller inte riktigt längre nu, för nu är Rebecka 12 och de andra är äldre. Men som vi sitter tillsammans, och då ska det vara något som passar hela familjen. Och då försöker vi att ha filmer som inte innehåller våld. Meningslöst våld. Det tror jag inte tillför någonting positivt. Det finns ju våld mellan oss människor, och jag menar att vi blir arga och sådär, och det stöter vi på med. Men den här typen av inslag som vi såg nu, blir du rädd för det? Får du se på sånt på TV? Sånt blir jag inte rädd för. Det är lika läskigt som just våld och så, menar du? Om det är så här skjuta, då blir man inte rädd. Det är liksom, det blir man inte rädd av. Det är mest när de kommer och så flåsar typ så här. Flåsar typ. Men Lars, det här med att man är mörkrädd och att många är det, och även uppe i vuxen ålder. Finns det någonting bra med att vara det?
Ja, det finns det. Om vi lär oss att känna på den rädsla, det är därför vi har ett behov av att vara rädda. För att kunna känna på det, att ta nya steg ut i livet. Så att vi har det med oss framåt, så skulle man ju hela den känslan när man går ut på bro och vet inte om man ska hoppa. Man hoppar ju inte, men man känner ändå att tänk om jag ska hoppa. Det är ju så att mäta sig själv också. Ja, det kittlar. Men då måste man ju våga liksom överbrygga den här rädslan. Ja, men det gör vi också sakta men säkert. Det har med trygghet att göra också, att vi i tryggheten. För utanför trygghetsområdet ligger ju rädsla och rädd. Sen så där. Det är en viktig bit. Är ni rädda överhuvudtaget att gå ut? Tycker ni att det är läskigt att vara ute? Inte bara monster utan överhuvudtaget bli påhoppade av andra människor? Ja, om det är mörkt ute och det är sent och så. Speciellt om det kommer något annat ungdomsgäng eller något, om man är ensam. Då blir man ju rädd. Det vill hålla sig undan lite. Jag vågar inte gå ut på kvällarna. Om jag inte är precis tvungen. Vad är det du tror ska hända? Ja, det är som säger här att man är rädd att man ska bli nedslagen. Och... har du någonsin blivit det? Nej, inte jag. Men jag vet de som har blivit det. Blir inte du arg att du inte får gå ut på gatan utan att bli rädd för att du ska bli nedslagen? Arg vet jag inte om jag blir. Jag kommer hålla mig inne. Jag har ingenting att göra direkt. Du kanske vill ta en promenad? Jag går ju inte på diskotek eller några sådana. Kanske. Men ni andra då? Är ni rädda? Ni andra vuxna, är ni rädda för att gå ut på gatorna på grund av ungdomar? Men ni är rädd för sina barn och för sina ungdomar? Jag tycker att som förälder så är man mera rädd för barnens del. Ja, jag är inte rädd eftersom jag jobbar eller jobbade ett tag med ungdomar. Och, då kanske man har lite grann den här bilden, allmänbilden av ungdomar, att de är farliga. Men sen när man jobbar med dem, man ser att de kanske ser så där tuffa ut, men de är inte alls farliga på något sätt. Och sen, jag kan hålla med dig att det finns en del sådana skumma människor som, men jag tror inte att de, det är bara att om man går ut på kvällen att man blir överfallen ändå, eftersom man läser väldigt ofta i tidningar att de kommer hem till folk och äldre folk och sådär, men allmänt måste jag säga att jag tycker inte att ungdomar ska man vara rädd för. Men Victoria, du som jobbar som lärare, du har ställts inför klasser, helt nya klasser, har du känt en rädslan från ungdomar? Ja, inte för att de är ungdomar utan för att de är en grupp på något vis. Och jag är där ensam inför den här gruppen. Och jag vet att gruppen är som en varelse i sig. Det är inte alla barn plus barn utan det är liksom... Så det har jag känt. Men inte någon skräckfylld rädsla. Jag kan inte påstå. Vad är det för rädsla? Ja, det är lite grann vad som förväntas av mig, hur vi ska kunna umgås tillsammans på ett bra sätt. Och lite grann en ensamhetskänsla. De är åtminstone 25. Men om man har en grupp ungdomar framför sig, som du som lärare, som man känner att de provocerar, det vet man själv hur jävlig man har varit mot vissa vikarier eller mot vissa lärare. Vad känner man som lärare då? Man kan bli oerhört sårad. Oerhört sårad. Det har alltså hänt mig. Det är ju väldigt olika klasser. Men det har hänt mig att jag har sagt att nu går jag ett tag. Och så har jag barnsligt gått ut och slängt igen dörren. Och så har jag gått ut i korridoren. Och sen när jag går tillbaka till det. Jag bär mat som ett barn själv. Så jag har öppnat dörren. Har ni upplevt det här i era klasser? Har ni varit så taskiga mot lärare? Glömmer man bort att det är människor som står där framme? Eller vad är det man tänker gentemot den här läraren? Jag vet inte, men man känner ju, det bara är något som är sådär, va? Nu är en vikarie, då jävlar. Det spelar ingen roll hur vikarien är. Alltså om det är en strängare. Jo, men jag menar självklart, om den vikarien i sig är lite jävlig mot oss, då blir man ju ännu mer, va? Men sen kan det ju, visar ju oftast vikarien en väldig osäkerhet. Och det vill inte gruppen ha med att göra. Det vill inte gruppen ha med att göra. Gruppen vill inte, för att om vikarien speglar eller människan speglar osäkerhet mot gruppen, så gruppen vill ju inte vara osäker. Det försöker ni komma undan och då får ni ju en spegling av det. Det gäller att bli av med det. Kan det hjälpa att vara lite mer, bli lite mer ungdomlig, lyssna av, kolla hur ni snackar och gå med i det och vända på kepsen? Det är jag inte säker på. Inte nu också, men är ni det? Jag har hört från min dotter då som är äldre
än vad Rebecka är som går på högstadiet. Och hon tyckte att det var jättefånigt då när en vikarie som kom att han liksom skulle tuffa. Han skulle visa att han var kompis och han är ju inte det. Så det. Och då frågar jag mig liksom, hur ska man vara då? För jag tänker att man hör ju nästan alla lärare ju något fel på princip. Det verkar som att det är som med skolmaten. Det är svårt det där, men det är väl den här respekten att, som du säger, att det är en människa. Att det är jag tycker man måste försöka påminna varandra. Tänk att du kanske någon gång går in och undervisar i en klass. Vill du att de ska vara så med dig då? Antagligen inte. Vi ska få en kort kommentar från den något äldre generationen. Tvingades senare uppsöka sjukhus. Jag inte undra på att människor är rädda idag, som det ser ut. Jag säger bara det, stackars alla dessa gamla. Det finns ingen respekt för någonting längre. Tänk att ge sig till och råna en gammal människa. I boxning mellan Sverige och Irland. Borde vara straffbart. Som vanligt många nya namn i ringen att lära sig. Ja, det är det ju också visserligen, men det händer ju ingenting. Han förlorade på inga straff om det. Jag är inte främmande för spöstraffet. Nej då. Frank Mtawingwa. Ja, det kan de i alla fall. Araberna. Hålla fri på sitt slädder. Här åker händerna om man är klåfingrig. Tjoff, tjoff bara. Han springer runt med sina stumpar och tänker över vad de har gjort för någonting. I Sverige har han ett helt nytt liv där jag tog fel till att man tog bort studenten. Ja, den riktiga. Jag tänker i alla fall när man stod på skolgården och sjöng den blomstertid nu kommer. Vad tjusigt det var. Och alla med sina vita mössor. Och den som inte klarade sig inte. Nej. Han är absolut en man för ingenting någonting längre. Inte undra på att det går ut för mig Sverige. Jag tror du trycker lite om att han är ännu inte svensk medborgare. När den kommer så stiger han ett par pinnor högre. Jag tål att titta på. Och jag hoppas att jag kan få med honom nu på EM-kval i maj månad här. Så det är absolut en man som... Skulle ni kanske tåla lite mer? En liten klatsch i rumpan ibland när ni inte sköter det. Vad säger Rebecka? Jag tror att bara att han ska bli ledsen i så fall. Det är bara... Eller jag tror att jag respekterar våra föräldrar mycket mer. För när far sa till, då var det sagt att så, där skulle vara hemma. Fick du smisk? Nej, men kanske lite blugg. Sådär. Ja, det var det. Att man förstod att det var allvar. Om man inte ska föräldrarna slå sina barn för att få det skatt. Nej, slå ett barn och ta lite i håret. Jo, nej, men nej. Det tycker jag gjorde de ju i skolan också förresten. Skulle du efterlysa mer respekt? Ja, mer respekt tycker jag. Du måste ha bollen och göra det. Svara. Inte tycker att lärarna ska börja jobba. Nej, ja, men de kan väl tala om för dem att nu har jag sagt det och då ska ni lyfta. Men även lärarna kan jag säga här kik med mig. Vi ska gå över till något helt annat. Någonting som många bär på i det här landet och kommer från krigsdrabbade länder. Och komma hit och ha varit i krig. Hur känns det? Ja, Frank måste få in en träff. Jag vet inte, jag har inte direkt krigsminnen utan jag kommer ihåg svaga minnen sådär från kriget. Och jag tycker att, jag känner inte att folk förstår mig här om hur jag känner och sådär. Vad kommer du ihåg mest av kriget? Jag kommer ihåg det här med ljudet som kom varje gång det var bombflygplan på väg. Och alla fick springa ner till trapphuset. Jag mig där under och där var det alltid en massa barn som grät och mammor som grät. Finns det några minnen som sitter så hårt kvar så du fortfarande är rädd? Nej, det var en gång i så fall, för då kom det här alarmet då. Och då var inte mina föräldrar hemma, så det var jag och min lillebror ensamma med en annan som var våran barnvakt då. Och det var fruktansvärt, för då jag visste att det stället mamma och de var på, det låg ganska nära en just krigs... Jag vet inte riktigt var det var, men det var nära något fara i alla fall. Du menar det larmet som vi hör här en gång i månaden i Sverige? Nej, det är inte alltid lätt att komma till kriget. Ja, det är jag förstår. Det tycker till och med världens främsta orientering. Vilka rädslor hade du under kriget, Solja? Ja, just det här att förlora barnen. Det var det värsta som man upplever som mamma i alla fall. Det var just den kvällen
Så var enda kväll som vi vågade gå ut, vi hade så ett personalfest och då chansade jag och tänkte att det kanske händer ingenting. Och de var hemma med kompis som badvakt. Och det är det som, när vi kom mitt på vägen dit som vi skulle, då började det mörkläggning. Och började tutta och sen vi vände tillbaks på en gång. Men ändå hade bomben hunnit att falla ner tills vi kom fram till barnen. Och då var väl hemskt alltså att se barnen, hur de kände. Det är just den här känslan att förlora nära och kära, det är som... En del av gränderna, men det blir annorlunda nu. Nu tänker man inte men du säger att du var rädd för dina föräldrars del. Alltså barn, du som barn var rädd för att dina föräldrar var närmare där bomben föll. Fattar jag dig rätt? Tack vare kartan. Det tycker jag är intressant. En sexåring kan gå utanför sin egen rädsla för sin egen del. Vad säger ni andra? Det tycker jag var en ganska stor mognad. Eller? Jag vet inte, det är klart att det var rädslan att de skulle försvinna. För då blir det ju ut. Jo, visserligen, men ändå. Inte så rädd för... Med, du var inte lika rädd för din egen del. Jag menar alltså döden. Utan att det ska inträffa mig själv. Utan mer att det ska inträffa för andra som omkring det. Det är samma när man kommer upp i 6-årsåldern, 5-6 år, så börjar man också förstå att föräldrar kan skiljas och så. Och det är den rädslan. Att jag kommer att vara ensam, den ensamhetskänsla som är elev, och den tror jag vi måste ta på ett väldigt starkt allvar i Sverige. När vi hör sådana här upplevelser att barn också känner ensamhet, det tror jag är mycket viktigt. Cecilia, din pappa gick bort för några år sedan. Mm. Han dog och du var med om just det här när någon rycks ifrån dig. Vad kände du när det hände och är du fortfarande rädd för att det ska hända? Ja, jag är jätterädd för att det ska hända min mamma någonting. För då blir det just det här, jag blir helt ensam. Eller det blir jag ju inte, men ändå. Det känns ju som så. Så där tänker jag på ganska mycket. Att bara det inte händer min mamma någonting. Men den här rädslan då som ständigt förföljer dig och som förföljer er som också har mist nära och kära. Är det bra att ha den rädslan eller skulle ni vilja komma ifrån den mer? Att leva mer utan den och sen så ta i den där rädslan när det kommer? När det verkligen händer någonting? Jag tror att man mognar en hel del när det händer en gång. Eftersom de betalar sjuklönen de första 4 veckorna. Man blir starkare på något sätt. Och rädsla är ju ingen positiv känsla. Det är ju en väldigt negativ känsla egentligen med rädsla. Men det som kommer ut av den... Som du menar. Hur gammal var du när din pappa dog då? 15. För jag var 10 år när min pappa dog också. Så jag känner igen mig där. Just att det var ju fruktansvärt, men att jag hela tiden var rädd då att det skulle hända mamma. Men jag var ju den hela tiden under, för att min pappa bytte hjärta då när jag var 9. Så han talade alltid om för mig att jag kommer inte leva speciellt länge till. Så jag gick ju alltid och var rädd för det. Tyckte du att det var bra ändå att du visste det? Eller skulle du ha velat att han inte sa sådär att du slapp leva med det? Bättre att jag visste det. Det finns en fara också i om man inte vågar prata om att pappa har dött eller du har haft en sjukdom där du har nästan varit nära döden, cancer och så. Och där upplever jag ibland att vissa föräldrar går in och låter barnen byta namn också för att de ska bli av med det här som ligger bakom. Då stjäl man hela deras den här grundmöjligheten att bearbeta det här. Och de får börja om på nytt och då blir de väldigt rädda. Så därför är det... Lite fel. Så direkt efter när min pappa hade dött då. Så kom det någon, jag vet inte, hon var präst eller någonting sånt. Och ville att vi skulle prata om det direkt. Och 2 dagar efter, det går inte att prata om det. Man är liksom inte medveten om att det har hänt. Det tog mig 10 år. Då uppfattade jag liksom, oj, min pappa är borta. Innan det så var jag precis som vanligt. Har ni samma erfarenheter? Och att det tar lite tid innan man orkar prata? Ja, här i Sverige, just att hur man bearbetar den här sorgen... Det är någonting som jag tycker att det är väldigt konstigt. Att just när det händer man sätter igång allt hjälp. Och sen när man faktiskt upplever den som har hänt, precis som du säger, efter ett tag. Som i början man känner inte alls. Efter ett tag man känner nu är det här som har hänt då. Jag har varit med att jag har förlorat en väldigt nära till mig. Och det är 15 år sedan.
Men det spelar ingen roll, jag har den fortfarande. Och det är att sätta hjälp, och det är det som är lite speciellt här tycker jag, att man sätter hela hjälpen just de första dagarna. Och sen människan är ensam. Vi ska tacka så hemskt mycket för att ni kom hit idag. Och tack för att ni tittade. En bil kommer lastad med idéer, artister och upptåg. Direkt sedan fredagsmorgon. Möt de okända svenskarna som hittade Berlinmurens bakdörr. Jag behöver 40 000 för att köpa ut en svensk. En professor kostar så mycket och en officer kostar så mycket och en arbetare kostar det. Det var ju en taxa på... Det var ju riktig människohandel. Om storpolitik och människohandel. Reportrarna tisdag. Oslo den 16 maj inför Norges nationaldag. Fredagkvällarna i tvåan är räddade. Han var verksam i just Berlin, Ernst Wollweber, huvudperson i dokumentären som vi visar 22:10. Men innan han blev Stasi-chef i DDR så var han beryktad ledare för en sabotageliga med verksamhet bland annat i Sverige. Se Sabotörernas kung om 10 minuter här i tvåan efter de regionala nyheterna. Kväll samtliga räddningstjänster av Seområdet jobbar nu för högt. Stormbyarna som tidigare ikväll har varit stora. Vindstyrkor på upp till 30 meter i sekunden rev fram över ABC-området strax efter klockan 6 ikväll och skapade kaos i stadsbygden. Träd har fallit över vägar och elledningar med orsak av strömavbrott runt om. I Uppsala körde räddningstjänsten för högtryck, berättar polisen. Norgeresan. Bland annat har kringflygande takkort från sitt bakgrupp. En norsk fotboll bättre än svensk. Vandstolsvägen i Hej från gamla Ullevi, här står Gunnar Gren. Han spelade både i Göteborg och Örgryte när det begav sig. Och de laven möts här i kväll. Och enligt polisen, rena ramaturen. Ska Örgrytes offensiva satsning fortsätta? Den gamla anrika stallmästargården i Norrtull i Stockholm med premiärförlusten. Det frågar vi oss. Men först ska vi till Västerås och Aros paviljong vid sjökanten. Det är 19 år sedan det spelades allsvensk fotboll i Västerås. Men i klubbledningen är det som tiden stått stilla. Rapporterats. Tränaren är densamme. Och lagledaren den 20-årige turk som högg ner sin syster med 21 knivhugg vädjade idag. Liksom en av spelarna. Se på min religion och förstå att jag inte vill döda. Men ikväll satt han på lagledarbänken. Rättegången i Svea hovrätt inleddes med en rigorös säkerhetskontroll idag. Besökarna kroppsvisiterades och rättens ledamöter fick legitimera sig innan de fick komma in i sessalen. Den 22-åriga turkiska kvinnan berättar återigen gråtande om hur hon knivhuggs med 21 hugg den här natten utanför diskoteket Dreams i Stockholm. Det brodern gång på gång sagt, du ska dö, du ska inte leva, din mura. Och hur hon hela tiden under dådet var vid medvetande och bad för sitt liv. Den yngre brodern sänker blicken hela tiden när systern berättar om knivhuggen. Men när han får frågor från systerns advokat vänder han till och säger att systern är den största lögnare som finns och att hon bara vill sätta dit familjen. Gång på gång säger kvinnan som idag är märkt av sina skador och lever ett liv i ständig rädsla för sina anhöriga att hon inte förstår varför brodern försökte döda. Brodern förnekar nu liksom tidigare att han tänkte döda. Han blev förbannad och tappade kontrollen och vädjar därför till hovrätten att man bör ta hänsyn till hans religion. Jag är en troende muslim, kan inte ta någon annans liv. Men hon levde som en svensk och dansade på diskotek med främmande män. Och det får man inte med vår religion, sa han dömt. Men när systerns advokat påpekade att han måste ha förstått att han kunde ha dödat henne och frågade vad muslimen i honom var när han hörde, ja, då kunde han inte svara. Nu drar en by av hagel in över Arosvallen. Överhuvudtaget hade broden idag under förhandlingarna glömt det mesta av det som är. Till och med sånt som man gått snabbfotade Moses Ensiboga.
Han upprepade bara att han inte hade för avsikt att mörda och bad rätten ta hänsyn till hans ålder och att han är ostraffad. Och 21-åringen satt på fart till Claes Borgström som överklagade tingsrättens dom kräver ett sänkt straff och att hans klient ska dömas för grov misshandel eller försök till dråp. Landstinget i Stockholm ska satsa 30 miljoner för att ordna sommarjobb till arbetslösa. Anders Sjö. Till sommaren räknar man med att få loss 2000 jobb Thomas till de som aldrig tidigare kommit ut. Fjolårets skyttekung i norr. Moderata oppositionen i landstinget kritiserar förslaget och kallar det konstigt. Lämnar över till Johan Svensson. Staten gick idag in och undanröjde dramatiskt. Men det var bara frågan om tillfälliga. Och medan vi tittar på reprisen. Ja, då startar Älvsborg en ny konto. Det har varit ett riktigt drama som utspelat sig på Nationalteatern i vinter. Huvudrollsinnehavare, nya teaterchefen Ingrid Dahlberg. Christer Mattiasson, såg vilken genomskärare. Strof hotade. Anders Torstensson, 3-0 i 21. Vid hennes sida den trogne vapendragaren, nya styrelseordföranden, Jan-Erik Wikström. 3-0. Upplösning i sista akten. Rikets högsta kulturansvariga Marita Ulfskog som idag lyfter lån. Västerås satsar förstås allting framåt nu. Lagets bästa spelare, dramatiken Thomas över på Andersson, dramat, försöker igen. Ja, det tror jag. Eller, jag hoppas inte det. Men om du menar det ekonomiska rabaldet på Dramaten så tror jag att det är för Anders Nilsson på skottläge. Anders Bogsjö, välplacerad. Redan ute i kylan är förra föreställningens stjärnor. Den gamla styrelsen Älvsborg som hela tiden för ekonomiskt lättsinne för att skjuta kostnader på framtiden. Håller fram till Christer Mattiasson. Det kan man inte göra med krympande statsbidrag och annat. Och då har vi sagt i den nya styrelsen att vi kan inte ta ansvar för detta utan vi måste få komma till botten med de problem som hör till en tidigare epok. 3-0 på 20 minuter. Var det genom att staten tar över lånet på 24 miljoner och kostnader och intäkter i takt igen. På dem, men trots kritiken beviljades idag den gamla styrelsen ansvarsfri. Helt riktigt. Det ska till Fredrik Berglund och Ensiboga växelspelar mitt i andra halvåret. Övertramp för att man ska bevisa styrelsens ansvarsfrihet. Däremot så Västerås är det naturligtvis att det finns saker styrelsen har gjort den gamla inför vilka man kan lyfta med. Anders Bonsjö kommer ut mycket fint här. Men det staten ger idag tar den tillbaka. Nästa chans på Thomas Andersson. Från och med 1999 måste idag Dramaten börja det var betala tillbaka. En västeråsare som gjorde första men det målet ska inte behöva medföra någon traffic. Ja, det har redan skett uppsägningar av personal och vi sparar pengar genom att säga upp vissa lokaler. Vi tar ut garderobsavgift av besökarna så att en rad besparingsåtgärder har vi satt in. Det tror vi ska lägga till. Fackklubben är mer orolig. Först i hösten klarade hur nedskärningarna egentligen slår. Dramatiken tätnar igen. Så jag chansar bara tresidan på stoppen och gick över. Vi går på 20 minuter och nu leder ni allsvenskan. Två sjuksköterskor varnas och en läkare får en erinran efter dialysolyckan vid Danderyds sjukhus för en 82-årig kvinna avgörd. Olyckan inträffade i juni 1993 då en 82-åriga kvinna dog sedan hon fått en hjärnskada som orsakats av att luft kom in i dialyssystemet. Moses Ensiboga, 2-0. De som hittar lika bra i skogen som i sin egen ficka tog idag Gamla stan i kyliga reportaget en från utmaning som gjorde vissa av dem till TV-sporten gratulerar serieledaren. Domarkvartetten anlände till Vångavallen i Trelleborg. Polis har hämtat de fyra i Malmö. Ett tragiskt ögonblick. Det började soligt och nästan 300 startande. Första deltävlingen i Stockholm City Cup verkade vara en hit. Lite blåsigt kanske, men var det för en orienterare? Vi räknar med att domaren ska få döma matchen på korrekt sätt i Trelleborg. Vårt tävlingssäsong startar redan i mars. Lotto vet, frispark i första spelminuten. Ramin Rantanen. Det står nära att Magnus Hedman blir överlistad i den här lobben medvinden. Inne i gränderna var det bättre, men rätt svårt att titta alla de 20 kontroller som var gömda på den mest luriga ställen efter en 3 kilometer långa banan. Drar omkull. Neborsa Novakovic, straffspark naturligtvis. Och varning till Peter Jansson, det där var kul. Frågan var om det skulle vara utvisning. Pierre Gallo. Fredrik Enaklo är på bollen, men kan inte hålla den. 0-1. Kastematchen utan.
Mer AIK. Sakta hit och tror en man i en bok. Det är Per Milqvist. I mitten med Borsa Novakovic. 19 och 13 och går in på en andra plats. Kanske nog Larsson. Ja, det var lite knepigt. Sen kom jag in i fjällgrän några gånger. Fick vända. Ringsberg. Men du är från stånd. Det är inte svårt att hitta den här lilla, Hällaholmen. Ja, men det är rätt mycket grän det här. Trelleborg hade en bra period i det här lägsta matchen och det här är också bra. Jag har inte tjuvplugat kartan och telefonkatalogen innan då, så det var lite lömskt. Nej, jag tittade lite på den igår kväll, men det hjälpte väl inte så mycket. Slutsegrare i herrklassen var Peter Jakobsson från UF Tor och i damklassen Anna Bogren från Sundbyberg IK. Nästa deltävling är på måndag 2 veckor i Vita Bergsparken. Och Pascal Simpson i AIK visar att han är en duktig fotbollsspelare. Även imorgon blir det blåsigt väder, men inte på långa vägar lika blåsigt och besvärligt som vi hade det under eftermiddagen och kvällen. Imorgon alltså frisk by i nordvind, mest molnigt väder och lokala snöbyar, cirka 3 grader mitt på dagen. Under eftermiddagen så avtar vinden allt mer efterhand samtidigt som det planar upp västerifrån. På onsdag sämre så skapligt vårväder, 6-7 grader, växlar månighet och svag vind. Snäppet bättre blir det på torsdag då temperaturen når upp till cirka 10 grader. Då tackar vi på ABC för idag och slutar med det nyckfulla vädret som var tidigare ikväll mellan 6 och 7 tusen kilo som drabbade hela ABC-området. Jag har i alla fall hoppats på att vi skulle få bilder där. Jo, här kommer han. Det här är Vasaparken i centrala Stockholm där ett träd har ryckts upp med sina rötter. Passningen. Oj, vilka passningar han la i första halvlek. Magnus Hedman till Pascal Simpson. Han är helt proffs när som helst. Då. Frågan är om AIK får behålla honom till och med sommaren. Start! Mål 2 är EU-medel som ska gå till någonting som man kallar för områden med industriell tillbakagång. Och vi har mycket EU-pengar att dela på. Men varför ska regionalpolitiken ta vägen via Bryssel? Ja, det är en bra fråga. Men i och med att vi är med i EU, då är vi så att säga tvungen att ta den här omvägen. Striptis onsdag om EU-bidragen som gör att kommunerna går på knäna. Att små pojkar kan inspireras av farliga män, det är ingen nyhet. Men medan pojkarna i andra världskriget Sverige sänkte sina leksaksbåtar med små stenar, så ägnade han som inspirerade dem sig åt omfattande sabotageverksamhet. Ligaledaren blev så småningom fruktad Stasi-chef i DDR men avsattes och stöttes ut partiet. Staffan Lam har gjort dokumentären om sabotörernas kung. Ja, det är så vi bollen rullar våran väg just nu. Det kan man verkligen säga. Här är en folk på kring igen. Magnus Hedman. Vi blir en jävla chef om. Ja. Bollen kommer till... Trichisa. Spasiba da svedanja. Som gör 0-3 i den 60:e matchminuten. Vad håller mannen på med där nere? Kan han vara en KGB-agent? Utsänd för att bevaka och skugga mig? Och föra mig till fånglägren? Men varför får de tankarna genom mitt huvud? Jag befinner mig visserligen i Moskva. Men jag kan ju inte vara rädd för KGB-chefen jag just avtalat att träffa senare under dagen. Det är ju vinter 1996. Deras tid är förbi. Eller skräms jag av själva namnet Wollweber? Men mannen är ju död sedan snart 30 år tillbaka. På tv-skärmen i hotellrummet passerar ett högtidligt minnesprogram om andra världskriget. Men där nämns inte Wollwebers namn. Mats Jingblad, blåvitt tränare, har en. Två spelare bänkade, Nyvärlden Tietter och också Peter Erna Eriksson. Fem positionsbyten dessutom. När jag var barn lekte de större pojkarna Wollweberligan nere vid kajen. Och jag fick stå bredvid och titta på dem. Se hur de satte eld på sina båtar. Och sänkte dem med stenbomber.
Mitt under andra världskriget. Och Wohlweber hade ställt till med alltihop. Och när min pappa senare frågade vad jag ritade, svarade jag Wohlweberligan. Och då sa han att Wohlweber var egentligen ingen riktig förbrytare. Inte en vanlig skurk och bandit. Han var en slags motståndsman som kämpade mot Hitler. Han berättade för mig att Ernst Wohlweber satt inspärrad i en cell på det fängelse där han arbetade som läkare. Och det var farligt för honom här i Sverige. För nazisterna ville ha honom utlämnad. Och därför var Wohlweber så skrämd och eländig och vistade så mycket på sjukavdelningen. Han hade en kula i ena lungan, nära hjärtat, som inte gick att ta bort. Den syntes på röntgenplåtarna. Och Wohlweber vankade oroligt fram och tillbaka med händerna på ryggen. Medan de svenska myndigheterna lekte katt och råtta med hans liv. Engagerad. Kundgebung. Eine deutschsprechende Mannesperson, ca. 45 Jahre alt, etwa 1,65 groß, kräftig gebaut und dunkel, aber kein Jude, der in Kopenhagen aufhältlich ist. Unter dem Decknamen Anton. The Swedish diplomat told me that Mr. Wohlweber was a most notorious saboteur. The head of an organization which had blown up ships in the harbors of several countries, including Sweden. Dampfer Klaus Bürges. Am 19. März 1938 erfolgten auf dem Hamburger Dampfer Klaus Bürges im Laderaum nacheinander zwei Explosionen. En fulländad, i Moskva utbildad rutinsaboteur och dynamitspecialist. Organisatör av satanisk utförda massmord på besättningar av Sverige. Explosionen führten zum Untergang des Schiffes, wobei der Kapitän ums Leben kam. Ernst Wohlwebers tal verkade hela tiden som ett vresigt morrande. Han gav intryck av att aldrig ha bråttom, aldrig vara rädd, aldrig bli förvånad och att medvetet ha frigjort sig från alla illusioner. Ansiktet hade en ohälsosam färg, det dystraste uttryck jag någonsin hade sett. Det speglade makt, medvetande, tålamod, hänsynslöshet, misstro. Bilden av Wohlweber i pressklipp och sensationsromaner och polisprotokoll är av sabotörernas kung, som driver en terrororganisation som saboterar hundratals båtar med ett oräkneligt antal offer. Men bortom alla överdrifter och myter rörde det sig om bortåt 15 framgångsrika fartygssabotage med ungefär 10 dödsoffer. Varför? Sommaren 1936. General Franco leder ett militäruppror mot den legala spanska vänsterregeringen. Tyskland och Italien hjälper honom militärt. Deras krigsmaskineri terrorbombar spansk civilbefolkning. Europas demokratiska regeringar ingriper inte, trots starka protester. Wohlweber befinner sig samtidigt i Köpenhamn som affärsman under antaget namn, med kontor i de fashionabla affärskvarteren. Men han lever ett farligt liv. Jag läser i gamla papper om ett kidnappningsförsök han utsatts för ett par år tidigare. Några män försöker slita in honom i en passerande bil när han kommer gående på gatan. Men gärningsmännen råkar ta fel på person. Wohlweber klarar sig.
Hela kidnappningsförsöket var arrangerat av Gestapo. De hade försökt komma åt Wohlweber ända sedan hans tid som facklig agitator bland sjömännen i Hamburg. Han byggde då upp ett nätverk i hamnar över hela världen. För Sovjets internationella organ, Komintern. På en internationell kongress skymte jag hans ansikte en gång. På podiet bredvid talarstolen. Vid Hitlers makttillträde går han sedan under jorden i Köpenhamn. Solidaritetsrörelsen för Spaniens folk blir ett eldprov för Wohlwebers antinazistiska organisation. Hans appell löd nu. Vi måste omsätta våra slagord i handling och oskadliggöra alla fartyg som kan användas för att transportera trupper och krigsmateriel till Franco-sidan. Jobbet är obetalt, ytterst riskabelt, men politiskt livsviktigt. Massor av engagerade sjömän ställer upp. Är du besviken, Kalle? De tidigaste brandbomberna var ytterst primitiva. Tändanordningen kunde bestå av en ljusstump omgiven av tändstickor, träull och stearin. Men Wohlweber får kontakt med en snillrik finmekaniker i Luleå som är engagerad för Spaniens lidande folk. Och denne utvecklar mer avancerade tidutlösare. Han ritar och tillverkar lättanvända och svårupptäckta sabotageapparater. Dynamiten man behövde smugglades ut av arbetare vid malmgruvan i Kiruna för Wohlweber och Komintern. Spaniens sak var deras, liksom den var för den danske sjömannen Kai Gale eller för den danske eldaren Harry Rasmussen eller för den svenska sjömannen Carl Stav som själv kämpat vid fronten i Spanien. Han jobbar senare för Wohlwebers organisation. Jag minns när jag träffade honom i Oslo. Så blev jag helt överraskad därför att jag tänkte mannen bakom denna stora organisation som hade opererat. Han hade för mig haft förmånen att vara en stor kraftfull människa. Istället för en vanlig enkel som inte skulle väcka uppmärksamhet. I allmänhet om man träffar mot i trafiken någonstans. Men sen när jag började tala så blir det någonting. Vi har fotbollslandslaget till Egil Olsen och framgången till... Men tornen, det var tydligen... Det var sprängat. De hade sprängt många, många fartyg som gick till Franco-Spanien. De anställde en hel del skador på. Och Gestapo visste ju vilka som låg bakom. Det var ett stort nät av mycket stora organisationer. Det var att jag spelat i Allsvenskan i 9 år. I början av maj 1938 packas en väska i Kiruna. Dess destination är Danmark. Den danska regeringen har just beslutat att lämna ut ett par spanska trålare till den allt mer framgångsrika Franco-sidan. Trålarna kan användas i kriget mot regeringsstyrkorna och måste stoppas. Väskan kommer snabbt och säkert fram till Stockholm. Dess innehåll består av 20 meters stubintråd, 12 tändhattar och 30 dynamitstänger. I Malmö förvaras den tillfälligt i Holmströms herrekipering. Och Niklas Svensson, bror till Englands proffset Mattias. Harry Rasmussen på Köpenhamnsfärjan får senare ta hand om den. Och bär den förbi tull och polis. Och lämnar sedan över väskan till en annan medlem på ett café. Natten till den 22 maj 1938 utförs ett sprängattentat mot trålarna Fredrikshamn. Nuläget som första norska fotbollsförening.
den tredje i Skandinavien. Men trots detta gick Frank och Seger inte längre att hejda. Och är mogna för det till hösten. Lite fascinerande med föreningen är väl just... Senhösten 1938 ställs all verksamhet in tills vidare. På order av den sovjetiska säkerhetstjänsten i Moskva. För Wohlweber jobbar inte för kommentären denna period, som han sagt i sina sjömän, utan för NKVD, KGBs föregångare. Det visar hans personakt i kommentärenarkivet. På den brusiga hotellrumstv:n beskrivs nu den helt oväntade icke-angreppspakten mellan Stalin och Hitler, alldeles före det andra världskrigets utbrott. Nu redovisas öppet alla hemliga tillägg och extra klausuler. Stalin försonas med ärkefienden Hitler och de delar cyniskt upp Polen mellan sig. Tyska soldater lyfter triumferande gränsbommen. Vad tyckte Wohlweber själv om denna pakt? Det framgår ingenstans. Han var som alltid totalt lojal med Sovjet och partiets linje. För sina mannar beskrev han pakten som ett taktiskt trick av Stalin för att vinna tid inför det oundvikliga kommande tyska angreppet på Sovjet. Den fruktade Wohlweber-ligan läggs alltså i träda tills dess. Och Wohlweber själv håller sig undan. Men vad gör den schweiziska affärsmannen Hans Koller i Stockholm hösten 1939, alldeles efter det andra världskrigets utbrott? Han tvingas i alla fall lämna ifrån sig sitt pass för att få rätt visering införd innan han tar in på ett hotell. Polisen konstaterar snabbt att passet är förfalskat. När de kommer för att hämta Koller till förhör hittar de bara hans resväska. Ett halvår senare, i mitten av april 1940, står den danske köpmannen Fritz Koller och huttrar på en enslig station i nordvästra Värmland. Han kommer just från det nyligen nazi-okkuperade Norge. En vakt kontrollerar hans pass. Han tycker att Kollers danska brytning låter underlig. Tillkallar en överordnad. Koller gör en ansats att smyga iväg mot sina följeslagare. Men en tropp svenska hemvärnsmän kliver just av tåget. Och Koller grips. Polisen börjar göra upp en lista över hans få tillhörigheter. Koller blir nu orolig för utlämning till norsk-tyska gränsvakter och erkänner plötsligt att han i själva verket heter Ernst Wohlweber och är på väg tillbaka till sitt hemland Sovjet. Han förs till Stockholm och sätts i en cell på Långholmen. Vid en hemlig rättegång döms han till 6 månaders fängelse för passförfalskning. Inget mer. Professionell inställning kring fotbollen. Så här polisen då röjer inte vad man redan vet om hans organisation. Dess verksamhet ligger nämligen vidöppen hos den svenska polisen. I deras arkiv får jag se omfattningen av deras mångåriga intima samarbete med Gestapo. Med politikernas tysta godkännande. En mörk och schaskig historia. Det välbekanta mönstret av kollegialt umgänge, eftergifter, anpassning till nazisternas önskemål, dansen efter deras pipa. Gestapomännen Neumann och Müller går som barn i huset i polishögkvarteret i Stockholm. Geboren am 29. Oktober 1898 in Hannover Schmünden. Wohlweber wurde in verschiedene Strafverfahren wegen Vorbereitung zum Hochverrat verwickelt. Es steht fest, dass Wohlweber wiederholt mit 10 Leuten in Kopenhagen zusammengekommen ist und dabei Instruktionen über Herstellung und Verwendung von Sprengstoffen und Sprengkörpern. Jeg mener, det må have været 36. Der var Wohlweber på vej at bygge den op, og jeg
skulle jag tro att jag var en av de första som kom in i organisationen. Hans tanke var ju att det skulle vara små isolerade grupper som inte kände till henne. Men han sa i alla fall att jag var i den första gruppen. Kai Gale var bara 17 år gammal men hade redan kommit att avsky nazisterna efter att som sjöman har fått se deras härjningar i tyska hamnar. Och Wohlweber sa åt honom att det fanns bättre sätt att bekämpa nazismen än att åka till Spanien och bli skjuten. Fartygssabotage gjorde mer nytta, vilket Kai höll med om. Men han fann det utvecklade hemlighetsmakeriet överdrivet, nästan barnsligt. Med kodnamn och täckadresser och brev skrivna med saften av en citron. Ja, det var något som Wohlweber hade lärt om hur man skulle täcka sig. Och vi fick mig ingående beskrivelse om att man skulle smida tändstickor in i brevfacken så de kunde se. Och hvis man kom och bydde en cigarett så skulle det vara en annan cigarett i, hvis det var en av våra egna. Och så en gång jag skulle ner och hämta en koffert där kommer och skulle resa, så kommer jag ner och skulle hämta den. Och en dame kommer in, kommer och lukkar dörren upp och säger, nå, det är dig. Så var det en, där hade siden ner på Rikke Jensen kontor. Så är det ju fullständigt illusoriskt med sådana nummer. När det var människor som vi kände i förvägen. Flera år senare, våren 1941, grips den lilla sårbara kretsen runt Wohlweber vid en serie rassor. Det är efter den tyska inmarschen i Danmark. Gestapo kan nu en kniptångsmanöver också komma åt Wohlweber. Förhören med de danska medlemmarna sker skenbart under dansk lag. Men leds i praktiken via tolk av den fruktade kommissarie Kraus från Gestapo. Och så säger Kraus Rasmussen, för att vi går vidare i hela texten, så vill jag lige visa dem något som de ser genkänner. Herr Rasmussen hade ju smugglat över dynamitväskan som användes mot trålarna i Fredrikshamn. Han spelar först oförstående inför anklagelserna. Men kommissarie Kraus har en överraskning i beredskap. De transporterar sprängstoff i 1938. Det sprängstoff vi blev använt till Fredrikshamn-trålarna. Och nu kan de benekta, de kan göra nästan vad de vill. För vi kan godt säga till dem att handeln har inrömmet att det var dem som hade med över. Så det kan de benekta liksom de vill. Men vi ska visa dem den där attachétask som det blev transporterat över i. Han har först bett mig beskriva den där. Så säger jag så, ja, det var almindelig attachétask. Det eneste jag vill huska det här på, det var att det var metallhjörner. Der var metalhjørner på. Og så siger han så, så er det den her, Rasmussen. Her er den. Så de kan sige, at vi er temmelig godt orienteret. Vi er temmelig godt orienteret. Det var lønløst at neka. Det enda viktiga var at bli dømt i Danmark. Og slippa utlämnas til Tyskland. Jeg havde stadigvæk været i forhørsgestapo, selvom det foregik i Danmark. Jeg anede jo ikke, om jeg skulle dømes i Danmark, eller jeg skulle dømes i Tyskland. Så jeg var ganske urolig. Medlemmarna dømdes til hårda straff. Kai Gale fik 16 års fängelse. Harry Rasmussen fik 3 år. Men i Danmark, de slapp hamna i Gestapos klor. Samtidigt har Wohlweber avtjänat sitt straff i Sverige. Hans återresa till Moskva är noga förberedd. Men han hålls plötsligt kvar på tysk begäran. Misstänkt för att ha varit hjärnan bakom Kai Gales och Harry Rasmussens brottsverksamhet och lett sabotage mot tyska fartyg. Wohlweber låses in i en ny cell. Det svenska utrikesdepartementet fick bråda dagar. En febril diplomatisk karusell sätter igång. I UD:s gemak springer den tyske och den sovjetiska ambassadören i skytteltrafik och kräver båda Wohlwebers utlämning. Enligt den tyska ambassadören var Wohlweber en lömsk terrorist. Men enligt den sovjetiska ambassadören fru Kollontaj
så var Wollweber en högt ansedd och viktig person för Sovjet. Stalin, его личный друг. Ärendet blir allt mer delikat. Det dras i konselj inom den svenska regeringen på slottet. Man beslöt att Wollweber småningom skulle utlämnas till Tyskland. Men att hemlighålla beslutet, fru Kollontaj återkommer med ett vårdat brev på franska. De son côté, le gouvernement de l'URSS s'engage au futur de donner satisfaction au gouvernement de Suède par principe de réciprocité et d'extradité à la Suède, un citoyen suédois en cas d'un crime analogue. Alexandre Kollontaj, minister de l'Union des Républiques Soviétiques Socialistes. Men när fru Kollontaj inser att de svenska myndigheterna inte tänker släppa Wollweber till Sovjet, kommer hon tillbaka med en ny förbluffande version. Избрать в отношении господина Вольвебер Эрнста. Вольвебер har nu visat sig vara en simpel förbrytare som begått allvarliga brott i Sovjet, ännu värre än de som man från tysk sida anklagar honom för. Han är redan i sin frånvaro dömd till 4 års fängelse för dessa brott. Och i kraft av detta hävdar han Sovjets förstahandsrätt att få Wollweber utlämnad. Men inget händer. Hon tvingas vända sig till Wollwebers svenska advokat. Bästa herr advokat Lindberg, jag måste tala med er idag. En mycket brådskande fråga. Kunde ni komma till mig mellan klockan 4 och 6 eller annan tid som passar er? Med bästa hälsningar, Alexandra Kollontaj. Vid mötet lägger hon fram ett nytt förslag till lösning. Wollweber ska erkänna allvarliga brott begångna i Sverige, tillräckliga för ett flerårigt fängelsestraff. Då kan han i säkerhet avvakta utgången av det pågående kriget. För Tyskland har nu angripit Sovjet. Pakten är upplöst. Wollweber omhäktas tillsammans med de svenska medlemmarna i ligan som gripits i en omfattande razzia. Hela gruppen ställs inför rätta i Kiruna hösten 1941. Men Wollweber erkänner plötsligt utanför den egentliga anklagelseakten att gruppen dessutom planerat att spränga Porjusdammen. Kraftverket där är en strategisk nyckelanläggning. Dessa planer, som inte finns med i utredningen och är svåra att bevisa, har ett mycket högt straffvärde. Fånge nummer 7504, Ernst Friedrich Wollweber, döms till 3 års straffarbete och skickas till fängelset i Härnösand för att avtjäna sitt straff och avvakta krigets utgång som ska avgöra hans öde. Läkarens första anteckning i fängelsejournalen lyder: Wollweber gör vid sin ankomst intryck av att vara en gammal, bruten och sjuklig man. Han är 43 år men ser ut som 60. Tyskarna har stora framgångar på slagfälten. Sovjet drivs tillbaka. Vaktpersonalens noteringar är kyliga och distanserade. Och sjukjournalen bekräftar min fars bild av Wollweber som en rädd och hänsynslöst hotad person. Mager och tärd, full av nervösa sjukdomssymptom. Isolerad i en fientlig omgivning. När slaget om Stalingrad står och väger bryter Wollweber ihop i cellen, drabbad av en nervös kollaps. En plågad, lidande och rädd person, enligt sjukjournalen. Med en kula verkande i bröstet. Ligger ej i hjärtat, står det. Han ser slutet på sina många liv. 19 år, revolutionär matros. 25 år, fängslad kommunistisk agitator. 30 år,
landtagsman för tyska kommunistpartiet. 35 år, efterlyst illegal ligaledare i Skandinavien. Och nu 44-årig fånge i en cell i Sverige. Det är nu som Wohlweber plötsligt blir synlig för mig som person. Hans medicinlistor är oändliga. Och massor av lasarettsbesök, mer än en gång i veckan under 1942. Förutom otaliga läkarbesök i cellen. Wohlweber är rädd för att inte kunna tiga under förhör hos Gestapo. Jag kan tåla allt utom tortyr, säger han till sin svenska advokat. Och berättar senare att han såg sig omkring efter en krok att hänga sig i cellen. Hellre än att utlämnas till Tyskland och tvingas avslöja saker under tortyr. Han vet att många av hans kamrater plågas i Gestapo-högkvarteret. Han nämner dem med återhållen oro i sina brev till advokaten. Men efter den avgörande sovjetiska segern vid Stalingrad börjar Wohlweber gradvis tillfriskna. Han behandlas allt bättre. Och i början av november 1944 släpps han med sovjetiskt pass och tillåts lämna Sverige. Han tar farväl av den svenska diplomat som handlagt hans ärende. Och passar lite syrligt på att tacka för den protektion han åtnjutit i Sverige. Och för en i allo angenäm fängelsevistelse. Diplomaten beskriver Wohlweber som en undersättsig, något svartmuskig herre. Inte helt sympatisk. Hit fram till avfärden från Sverige är Wohlwebers liv och händelserna kring det inte särskilt annorlunda än jag föreställde mig det redan som barn. Ernst Wohlweber återkom till Moskva, sjuklig, utbränd. Vårdas först på ett sanatorium. Hans tidigare överordnade inom KGB har rensats ut eller stupat i kriget. Han är nu en gengångare. Ingen verkar veta vad man ska göra med honom. Han stryks ur den sovjetiska säkerhetstjänstens rullor 1945. Det framgår av hans personakt i Moskva. Och överförs som vanlig menig medlem till det tyska kommunistpartiet igen. Wenn wir gestatten, dass in der DDR ruhig der Sozialismus aufgebaut wird, dann wird sich schließlich, ob wir das wollen oder nicht, dieses System als seine Überlegenheit zeigen. Åtta år senare, mitt under det kalla kriget, dyker Wohlweber upp i det nybildade DDR. Han utmanar det kapitalistiska systemet. Och hånar västsidans ömkliga försök att störa den framgångsrika fredliga uppbyggnaden av DDR. Han är nu plötsligt chef för säkerhetstjänsten. På en propagandautställning visar den före detta sabotageligaledaren moraliskt indignerad och upprörd fram brandbomber och sabotagematerial från väst. Wohlweber har bytt skepnad, jagar nu själv sabotörer och terrorister och fängslar dem i stora razzior. Håller flammande propagandatal mot västsidan. Vad blev det av den härjade och utsatte mannen jag mött i cellen i Härnösand? Hur kunde han bli säkerhetsminister i DDR? Och varför försvann han så spårlöst ett par år senare?
blev en icke-person vars namn var förbjudet, rent av farligt att nämna. ...1985, nästan 20 år efter hans död, gör jag ett besök i Östberlin. Försiktigt smygfotograferar jag de hus han påstås ha bott i. Hans änka lever och står i telefonkatalogen, men jag kan inte ringa henne. Telefonen kan vara avlyssnad. Ett brev kan öppnas och utsätta henne för fara. Jag söker istället upp bostadshuset. Vågar inte gå fram och ringa på dörren. Den tiden känns redan så avlägsen. Rädslan syns inte längre på bilderna. Auf der Staatswerft Stralsund wurde das erste Hochseehandelsschiff der Deutschen Demokratischen Republik am Tage der Aktivisten in Dienst gestellt. De tidiga journalfilmerna från DDR lyser av framstegstro. Utvecklingen går bara framåt. Der Generaldirektor Wollweber sprach bei der Übergabe. Das Schiff erhielt den verpflichtenden Namen Vorwärts. Efter sin återkomst som vanlig partimedlem 1946 så sänker Wollweber inte längre båtar utan sjösätter dem. Han börjar en oansenlig karriär som byråkrat inom transportministeriet. Men ser ungdomlig och rosenkindad ut. Frisk och nästan förväntansfull på de tidiga fotona efter återkomsten. På väg att börja ett nytt annorlunda liv. Han står bredvid sin gode vän Carl Schirdewan. Just då han börjat stiga graderna. Enligt sina medarbetare är han en flitig och noggrann byråkrat som lojalt genomför de uppgifter som partiet förelägger honom. Men enligt den västtyska underrättelsetjänsten så lever Wollweber fortfarande ett dubbelliv. Genom sin agent Brutus, en avhoppad tjänsteman, sprider de en dossié till västtyska journalister. Personbeschreibung. Stiernackig, kahle Platte, dunkel, schwarz, Gesicht voller Ekzeme, schwarze, stechende Augen, ständig von Hustenanfällen bedroht. Men framför allt beskriver de detaljerat de nya skolor, där han lär upp hundratals sjömän i sabotage. Och senare skickar tillbaka dem för att sabotera fartyg i väst. Hans specialtränade sjömän påstås ligga bakom en serie svårförklarade båtolyckor och bränder i engelska och västtyska hamnar. Men i DDR fortsätter man att bygga upp sin socialistiska arbetare- och bondeidealstat. Och avfärdar alla anklagelser om sabotageskolor som illvillig och avundsjuk västpropaganda. Man anlägger tunga industrier som de väldiga Lojnaverken. Och Wollwebers gode vän Carl Schirdewan håller flammande brandtal. Unser Partei ist alles. Unser Partei, das ist unser Gewissen. Das ist unsere Ehre und das ist unsere Weisheit. Ledaren Walter Ulbricht rör sig gemytligt bland arbetarna. Hyllas som landsfader i en film inför sin 50-årsdag i slutet av juni 1953. Men filmen kan aldrig visas offentligt. Den 17 juni 1953 exploderar befolkningens långvariga missnöje. I ett uppror som sprider sig över hela DDR. Sovjetiska tanks återställer brutalt ordningen. Ett 40-tal demonstranter skjuts ihjäl. Den tidigare säkerhetsministern blir syndabock och fockas.
Till västvärldens häpnad utses nu ingen mindre än Ernst Wohlweber till ny Stasi-chef. På sin nya post stöder Wohlweber den officiella versionen av hur upproret satts igång av västagenter som smugglats in över gränsen till DDR. Han är utåt fullständigt lojal med systemet. I spektakulära razzior fängslar han hundratals personer som senare ådöms långa fängelsestraff efter skenrättegångar. Men han går samtidigt ut offentligt i en halsbrytande PR-kampanj. Leende försöker han förklara Stasis positiva betydelse och motivera dess nödvändighet för att skydda DDRs befolkning. Men leendet har en baksida. Wohlweber låter kidnappa ett antal Stasi-medarbetare som flytt till väst. De avrättas senare i DDR. Wohlweber kommenterar kyligt. Arbetarklassens makt når över alla gränser. 1990, just när muren fallit, åker jag tåg förbi de mastodontiska lojnaverken, redan på väg att försvinna. Personer ur kretsen runt Wohlweber berättar att han mot slutet blivit sjuklig igen. En svår hjärtinfarkt höll honom borta från jobbet i ett halvår. I sin återkomst försöker han ta tag i tyglarna igen, från sin hårdföre ställföreträdare Erich Milke. Wohlweber vill föra en mjukare linje. Är det därför han avgår och försvinner? Ska jag få veta mer om hans famösa sabotageskolor? Jag reser vidare och letar efter de utpekade lokalerna. Men hittar inga som helst spår efter dem. Stasis nyss övergivna fängelser, ett förkrossande monument över en gigantisk förtrycksapparat. Och Wohlwebers medansvar går inte att förneka eller släta över. Jag ser Stasis glasfönster med det stolta valspråket. En revolution är nur dann etwas wert, wenn sie sich zu verteidigen weiß. Trodde Wohlweber själv på dessa ord mot slutet? I Stasis arkiv hittar jag överraskande tecken på att han ville bromsa de brutala metoder som användes, minska övervakningen av befolkningen och begränsa förföljelsen av oliktänkande. Och att han skickat ett telegram till den politiska ledningen där han ville veta vem som egentligen bestämde. Han eller hans närmaste man, general Milke. Alles lief über Wege. Er war ein Administrator, der voll seinem Herrn zur Verfügung stand. Aber die anderen erledigte er praktisch mit. Ja. Und Wohlweber hat ja die Frage in diesem Dokument gestellt. Ja. Wer ist eigentlich hier Minister? Der zweite Stellvertreter oder wer? Und Wohlweber hat auch in dem Fall große Distanz bewahrt. Nicht? Wohlweber anklagas plötsligt för partifientlig Fraktionsverksamhet tillsammans med Karl Schirdewan. Deras grupp hade grovt försummat den viktiga kampen mot klassfienden. Ulbricht slår hårt tillbaka mot deras kritik av den förda linjen. Er manipulierte etwas, was gar keine Fraktion war, sondern eine redliche und ehrliche Diskussion über die verschiedenen Probleme, die sich angebahnt hatten und die zur Lösung standen. Schirdewan och Wohlweber ville öppet diskutera flyktingströmmen till väst som måste bottna i ett troligen berättigat missnöje med den förda politiken. Och den avstalinisering som aldrig inletts i DDR. Och Ulbrichts enmansvälde som lamslog all kritik. Deras protest kom ett par år före byggandet av muren och ströps brutalt. Wohlweber rensades ut med de andra. Peter Vranov, KGB:s högste chef i Berlin under 50-talet, vet kanske mer om telegrammet och vad som egentligen hände. Men han vill först bara berätta allmänt om Wohlweber. Wohlweber, det är
Я не имею других данных, это настоящий коммунист. Глубоко верующий в идеи коммунизма, посвятивший свою жизнь с детства коммунистическому движению, участник франкистских сражений с коммунистами в Испании, честный человек, не очень гибкий и быстрый ум, не очень гибкий и быстрый ум. Peter Vranov jobbar efter pensionen på italienska handelskammaren i Moskva. Han känner inte till telegrammet i detalj, men tipsar om en annan före detta KGB-man, Bulda, som var Wohlwebers dagliga överrock i Berlin. Han varnade Wohlweber för telegrammet. Вот когда я узнал об этом, я ему срочно, ну, подъехал к нему и порекомендовал срочно, немедленно дайте команду, чтобы отозвать обратно эту телеграмму, это указание. И после этого немедленно идите в ЦК, поезжайте в ЦК и доложите, что вы сделали такую глупость. И вот тут он мне сказал, что ну что вы, молодой человек, что вы меня учите? Alla försökte tvinga Wohlweber till reträtt, men han stod halsstarrigt på sig. Och Ulbricht exploaterade Wohlwebers impulsiva telegram till det yttersta. Han har satt sig själv över partiet, en dödssynd i DDR. Совершил, через некоторое время совершил по существу во много раз даже тяжелее ошибку, когда на встрече во время отдыха на даче, где отдыхали в выходной день члены коллегии Министерства госбезопасности, он, играя в бильярд, как-то взял и слишком неосторожно высказался: товарищи, а что, может быть, действительно было бы лучше вместо Ульбрихта Шердевана? Приезжай ко мне. Приехал. Вальтер, Пушкин, я. И начался разговор о том, что есть какие-то такие оппозиционные проявления в руководстве Центрального комитета СРПГ, что надо внимательно следить за ними, что наше министерство недостаточно активно работает. Затем, что министр наш слабый. Меня взяло зло, и я сказал, что у вас есть хороший коммунист, но он никакой не министр. У него нет организаторских данных министра. Я к нему с доверием, с уважением отношусь, но место он не свое занимает. Министр должен глубоко видеть, далеко видеть, анализировать как следует, вовремя реагировать, не ошибаться. Это вот министр. Таким министром Вольвебер не был. Нет, я-то понял, что это не геройский поступок. Это не то, что вот он смелый и значит, прямо предлагает. Это просто потеря контроля над собой, понимаете? У него уже созревало, видно, тогда мнение о том, что о Шердеване говорят много. Да? Черт его знает, может быть, в самом деле. Вот он поэтому так и выразился. Он, понимаете, не то, что... Знаете, что давайте, мол, организуем что-нибудь такое, чтобы Ульбрихта спихнуть и так далее. Он этого не делал. Он просто думал и, как говорят, плюнул по существу в свое лицо, не подумав, что это может расцениться. Ну, и так антипартийный поступок, как минимум.
Men varför valde Wohlweber att så envist gå emot både sitt partis ledning och KGB? Tappade han bara självkontrollen? Jag granskar stillbilderna. Han är nu synligt sjuk. Betydligt äldre än sin levnadsålder igen. Utfrusen och isolerad. Jag ser den rävsax han sitter fast i. Från väst utmålas han som den hårda linjens man i propagandakampanjer. En slags djävul i människohamn. Och inifrån DDR, av sina egna, kritiseras han för straffbar släpphänthet och allvarlig underskattning av fientliga krafters undergrävande verksamhet. Han blir avpoliterad. Ulbrichts hårda linje triumferar. Vid Chrustjovs besök 1958 åker han i bilkortege. Bredvid föraren sitter Erich Milke. Wohlwebers efterträdare. Men en fråga återstår att ställa. Jag frågar om Wohlwebers famösa sabotageskolor. De vältränade sabotörer som västsidan anklagat honom för att ha skickat ut. Нет, я думаю, что если бы у него было это, он бы, наверное, мне что-нибудь рассказывал бы. Конечно. Тем более, да, тем более, что это его возвышало бы, если бы он такие вещи мне рассказал, допустим. Wohlweber blev en onämnbar person i DDR. Men i väst var han fortfarande bombkastaren och sabotören. Vid hans död skrev tidningarna i väst med stora svarta rubriker att en stor skurk är död och sammansvuren dog bortglömd och helvetesmaskinisten Ernst Wohlweber. I DDR blev det bara en obetydlig notis långt bak i partiets tidning. Efter murens fall går det att röra sig fritt i det återförenade Berlin. Jag kan besöka Wohlwebers änka. Hon berättar om hur hon mötte Wohlweber efter hans fall. Ensam strosande längs Karl Marx allé. In dieser Allee, abends treffe ich, sehe ich ihn von Weitem kommen. Und ganz einsam und verlassen. Also ich denke, der hat mir richtig leid getan. Also von allen Leuten jetzt. Und er stutzte, ich stutzte und wir sind uns in die Arme gefallen. Also ich habe das war mir richtig ein Bedürfnis, den Mann aufzufangen, ne? De hade haft ett kärleksförhållande när Wohlweber jobbade som chef på transportministeriet. Hon var sekreterare där. Och nu bestämmer hon sig för att ta hand om honom. Und das habe ich nicht bloß aus, weil ich den Mann mochte, sondern eigentlich auch ein bisschen aus Trotz gemacht, sage ich Ihnen ganz ehrlich. Ich denke, das gibt's doch nicht, dass jetzt alle Welt sich von ihm wendet und du vielleicht auch noch, das gibt's nicht. Und es war meine ehrliche Überzeugung, wir werden ein Paar. Erika und Ernst Wohlweber gifter sig något år senare. Han skriver motvilligt en påbjuden självkritik och får därmed pension och tilldelas en egen villa. Hon beskriver hur han ofta gick fram och tillbaka, liksom i en fängelsecell, med händerna på ryggen. Han blev långsamt allt sjukare och grubblade mycket. På en resa började han diktera sina memoarer för henne. Ich hatte ganz gemischte Gefühle, ehrlich gesagt. Erstmal wurde für mich etwas, eigentlich eine Welt geöffnet, die ich nicht kannte. Ich kannte diese Hintergründe nicht und ganz schlimm fand ich eben die Zeit, in der Zeit, als er diese Schwierigkeiten mit Ulbricht hier hatte. Und da dachte ich so bei mir, mein Gott, wenn das einer liest. Detta skedde år 1964. Und dann, als wir nach Hause gekommen sind, haben wir es gut verpackt.
erst im Glas, dann in Ölpapier und haben es spät nachts im Garten vergraben. Und haben uns aber die Stelle gekennzeichnet. Efter makens död gräver Erika Wollweber upp det scenograferade manuskriptet och renskriver det. Det innehåller en svidande kritik av Ulbricht som person och politisk ledare. Och ifrågasätter den stränga väg som partiet tog då under 50-talet och som ledde fram till muren. Men memoarerna ger inget bestämt svar på frågan om varför Wollweber så hårdnackat höll fast vid sitt telegram, trots de följder det fick.